Välkomna till Kerstin Hesselgren-dagen. Jag heter Anna Starbrink och jag är ordförande i Kerstin Hesselgren-akademins styrgrupp. Vi har bildat den här akademin för att vi vill samla liberaler, socialliberaler, till idédiskussioner, till utbildning och till opinionsbildning i Kerstin Hesselgrens anda. Och idag ska vi uppmärksamma både Kerstin Hesselgren och den tiden när hon blev en pionjär i riksdagen. Men vi ska också blicka framåt och diskutera demokratins och jämställdhetens utveckling. Vi skapar den här dagen tillsammans, Kerstin Hesselgren Akademin och liberala kvinnor i ett fint samarbete. Och jag vill lämna ordet till dig, Cecilia Elving, som är ordförande i liberala kvinnor. Varsågod. Tack så mycket. Ja, det här är ju verkligen en historisk dag. Det är precis 100 år sedan som kvinnor för första gången fick rösta i riksdagsval och blev valbara till riksdagen för första gången. Och det var efter en lång, hård kamp där liberala feminister var förgrundsfigurer. Och rösträtten, 100 år av rösträtt, det utmärker en viktig milstolpe i vårt samhälle. Och framför allt skulle jag säga för oss liberaler och liberala kvinnor. För det var ju främst våra föregångare som drev fram rösträtten i den ikoniska landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt, LKPR, som vi kommer prata mer om alldeles strax. Och vi fortsätter ju varje dag med att förvalta det här arbetet. Och rösträtten blev ju en av de första i en lång rad viktiga jämställdhetssegrar som vi ska uppmärksamma här idag. Och jag tänker att det här jubileet, 100 år av rösträtt, det är en möjlighet för oss att minnas och vara stolta över och uppmärksamma vår fantastiska historia. Men det är också ett tillfälle att påminnas om att de här segrarna, kampen för jämställdhet, den har aldrig kommit gratis. Och nu ser vi verkligen vikten av att kampen för demokrati och jämställdhet fortsätter varje dag. Enligt det amerikanska forskningsinstitutet Freedom House så backar mänskliga rättigheter och yttrandefrihet för 14:e året i rad. Och runt om i Sverige och i världen så ser vi hur högerpopulister vill inskränka aborträtten och rulla tillbaka många av de jämställdhetsreformer som har sett till att världen ändå är betydligt mer jämställd idag än för 100 år sedan. Vi ser hur islamister försöker kontrollera flickor och kvinnor minutiöst och förespråkar en strikt uppdelning mellan könen. Och sen har vi också corona. Covid-19 har verkligen slagit hårt mot jämställdheten. World Economic Forum beräknar att hela coronapandemin har skjutit upp jämställdheten ytterligare en generation. Så istället för att det skulle ta 99 år till jämställdhet så tänker man att det kommer, eller beräknar man att det kommer ta 135 år. Alldeles för länge. Och vi liberala feminister, vi har löst jämställdhetsproblem i snart 200 år. Vi har väldigt mycket att vara stolta över. Och det kommer vi prata om här idag. Men vår liberala kamp för jämställdhet men också för demokrati och våra grundläggande rättigheter, den är verkligen viktigare än någonsin. Så vi kommer ta den här kampen vidare tillsammans i rösträttskvinnornas fotspår. Så stort tack för att du är med och lyssnar och lär och är med i den här kampen för demokrati och för jämställdhet. Den här viktiga och inspirerande dagen. Och det här är ju en alldeles speciell dag just idag. Eller hur, Anna? Det är det verkligen. De 60 ledamöterna i Göteborgs stadsfullmäktige samlades i Börsen för det som skulle bli ett historiskt möte. Stadens 5 ledamöter i riksdagens första kammare skulle utses och för första gången var kvinnor valbara. Liberalen Edvard Alkman, han fick en idé. Om Socialdemokraterna och Liberalerna röstade på en gemensam lista
Då skulle de med lite tur kunna knipa ett mandat från högern. Det skulle bli lottning om det femte mandatet. Alkman han föreslog yrkesinspektrisen Kerstin Hesselgren som var bosatt i Stockholm. Det stod mellan henne och högerkandidaten riksantikvarien Sam Claesson. Och det var just den här dagen, 12 september 1921, som Kerstin Hesselgren med lottens hjälp blev vald till riksdagen. Även om det var turen som förde henne till riksdagen just den här dagen så präglades hennes livsgärning av hårt och målmedvetet arbete. Både som yrkeskvinna och som politiker. Hon kom att bli en mycket betydelsefull riksdagsledamot under de många år som hon verkade som liberal och frisinnad ledamot i Sveriges riksdag. Och nu får vi fira Kerstin Hesselgren-dagen. Den här akademin den grundades av liberalerna i Stockholms län i syfte att skapa den här mötesplatsen för socialliberaler, för utbildning och för idéutveckling och opinionsbildning i Kerstin Hesselgrens anda. Verksamheten den har en fristående roll och alla är välkomna att delta som vill fördjupa sig i de socialliberala idéerna i eller utanför Liberalerna och förstås från hela landet. Vår verksamhet kommer i huvudsak att ske i digitala former för att vi ska kunna erbjuda så många som möjligt att vara delaktiga. Och redan nu så har över 850 personer börjat följa våran Facebook-sida. Vi ska uppmärksamma den remarkabla kvinnan Kerstin Hesselgren idag och vi ska också blicka framåt. Och jag vill lämna ordet tillbaka till dig Cecilia. Du är en av dem som tillsammans med Joar Forsell ska leda den här dagen. Varmt välkomna allihopa. Vi kommer ha ett gediget program och nu så tar vi en superkort paus och får upp folk på scen här. Och vi ska börja med att prata sen med Anders Jonsson om rösträtten och historiken. Idag säger sig de flesta vara för jämställdhet, men så har det verkligen inte alltid varit. I år så firar vi att det är 100 år sedan kvinnor fick rösta i riksdagsval och blev valbara till riksdagen för första gången. Detta efter en hård, lång kamp där liberala feminister var huvudpersoner. För alla var inte lika positiva. Högern och bondeförbundet kämpade emot med allt mer fantasifulla argument. Den aktiva kampen för kvinnlig rösträtt startade i början av 1900-talet med grundandet av Landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt, LKPR. Föreningen samlade liberala rösträttskämpar som Anna Whitlock, Selma Lagerlöf och Elin Wägner. Och alla ordföranden utom en var liberaler. LKPR blev en skola i politiskt kampanjarbete och lyckades samla in 350 000 namnunderskrifter för kvinnlig rösträtt. Och 1921 fick kvinnor äntligen rösträtt. Det blev den största av en lång rad viktiga liberalfeministiska segrar. Vi liberala feminister har löst jämställdhetsproblem i över 200 år och vi har mycket att vara stolta över. Vi fortsätter att ta kampen för mer frihet och mer feminism varje dag. Var med och påverka du också. Välkommen hit Anders Jonsson. Du är skriftställare, författare, har varit riksdagsledamot. Och du har ju medverkat i eller skrivit ett 150-tal böcker, helt otroligt. Och är lite expert på dessa fantastiska feminister som drev fram rösträtten. Du håller på med en bok just nu. Vem är det om? Vilken viktig person? Om Kerstin Hesselgren förstås. Det finns mycket skrivet om henne, men det finns ingen riktigt bra genomarbetad biografi över henne som täcker hela hennes liv. Och då tänkte jag, då fixar jag det. Och den kommer ut nästa år? I bästa fall. Det finns väldigt mycket material spritt så att den ska ju bli bra. Men rimligen kan den komma ut nästa år. Men redan nu kan man ju till exempel läsa en skrift, De gjorde skillnad, om liberala kvinnor och män som gjort skillnad från
det är ju 200 år tillbaka och sen framåt nu. Och en bok om Anna Whitlock finns också. Just det. Men jag tänkte fråga dig lite om när började den här rösträttskampen på allvar, Anders? I mars 1902. Varför då? Vad var det som hände då? Ja, då la regeringen Fredrik von Otter en proposition i rösträttsfrågan. Den stora stridsfrågan då var egentligen, skulle alla män få rösträtt i riksdagsval? Men då passade han på att komma med ett förslag som också skulle lösa frågan om kvinnlig rösträtt. Nämligen den geniala tanken att ge gifta män två röster. Då fick ju kvinnor rösträtt på det sättet. Och detta ledde till att kvinnorörelsen, som hade diskuterat den här frågan i flera år men aldrig riktigt fått fart i kraften på rösträttskravet, då blev de förbannade. Och då kom det massor av möten i Stockholm. Det kallades för kvinnornas rösträttsvår i Stockholm. Det var det som gjorde att organiseringen satte igång. Och det är ju inte så konstigt att förstå att de blev förbannade. Och egentligen så var det, Fredrik von Otter var sjöofficer och fattade ingenting om rösträtten, utan han skulle lösa försvarsfrågan, utan det var justitieminister Hjalmar Hammarskjöld, han som sen blev beryktad under första världskriget, en högerman, Dag Hammarskjölds pappa. Det är han som är stora skurken i det dramat. Men det kom också någon motion då från en liberal, eller just hur, det året? Carl Lindhagen, som då var liberal, han blev sen socialdemokrat. Han tog fasta på ett förslag som Fredrika Bremerförbundet hade väckt 1899, att man skulle införa kvinnlig rösträtt. Men då var Fredrika Bremerförbundets tanke bara ogifta kvinnor myndiga, därför att gifta kvinnor stod under makens förmynderskap, och då skulle man fordra en ändring av äktenskapsbalken, och det var lite mer komplicerat, så tog man den enklaste vägen att bara ha det i hans motion alltså. Men den avslogs. Men de här mötena som kvinnorna hade och som ledde till att man bildade en förening, de krävde rösträtt för alla vuxna kvinnor på samma villkor som för män. Alltså inte allmän rösträtt, för det var inte allmän rösträtt för män. Nej. Men kvinnor skulle följa samma regler som för männen. Och då under den här rösträttsvåren så startade ju den här fantastiska organisationen LKPR som sen kämpade under så lång tid, organiserade tusentals kvinnor runt om i hela landet. Berätta lite om den. Ja, det som startades då 1902 egentligen, det var Föreningen för kvinnans politiska rösträtt, FKPR, i Stockholm. Sen kom det en i Göteborg, så kom det en handfull till. Och 1903 var de så många som bildades den nämnde landsföreningen, alltså riksorganisationen. Och det var första gången som kvinnor över hela landet i stor omfattning skrev debattartiklar, höll föredrag, gjorde andra aktiviteter, gjorde tärningsspel och de gav ut en tidning och sånt där. Så tidigare hade enstaka kvinnor fört fram politiska krav, men nu var de tiotusentals, och de samlade in över 300 000 namn vid ett tillfälle, och en annan tillfälle samlade in 200 000 namn. Så det var en rörelse som fanns över hela landet, som blev en skola i demokrati för kvinnor, för de hade också utbildningskurser för kvinnor, framförallt på landsbygden, att lära sig tala, att organisera möten och så vidare. Och nu när vi står här 100 år senare så känns det ju som att, så här, varför behövdes det en så stor kamp? Frågan känns ju så självklar, men kan du inte berätta lite om hur motståndet såg ut? Sverige blev ju sist av länderna i Norden. Först var Finland och sen kom Norge, och där hängde det samman med nationella frigörelsekampen, alltså i Finland mot Ryssland. Och där insåg ju finländarna att ska man driva kamp mot Rysslands förtryck av Finland, så räckte det inte med halva finländska mänskligheten, även kvinnorna måste med. Så de fick tidigare än i Sverige rätt att delta i högre undervisning, och rösträtten var självklar. Och högern i Finland insåg att kvinnor var mer konservativa än män, så högern skulle tjäna på det. Det insåg nog högern i Sverige också, men det var rent ideella skäl som de förvägrade kvinnors röst. De hade taktiskt sett att de tjänat på det. I Norge var mycket radikalare än Sverige, därför att de kämpade mot svenska högern. Och sen kom Danmark med också, som jag inte riktigt klart för mig, men den svenska högern var osedvanligt korkad, både av ideologiska skäl men också av intresseskäl. Alltså de agerade mot sitt eget snöda väljarintresse att förneka kvinnans rösträtt. Men de var ihärdiga och vek sig först då kungen bad om att ge upp, därför att kungen var rädd att bli störtad, precis som hans kejsarkollegor i Europa hade blivit hösten 1918. Just det. För under hela den här tiden, alla dessa studiecirklar, demonstrationer, tal, så mötte ju de här kvinnorna helt fantastiska argument. Det var att de hade hattnålar som skulle liksom göra illa människor som gick förbi dem, för stora hattar som skulle skymma sikten i riksdagen, för vida kjolar. Det var ju såna här totalt idiotiska argument. Men det är klart att bakom det här så låg ju en
rädsla för att samhället skulle förändras på djupet. Det fanns mycket oro för att kvinnor skulle föda barn i mycket lägre utsträckning. Man skulle liksom slå sönder familjen och sådär. Men då så till slut så fick de här konservativa männen ge sig för, helt enkelt för att de blev rädda för att om vi inte tar de här små stegen så kanske hela samhällsbygget faller. Man kan säga att vi hade ju ett tvåkammarsystem och ända sedan det första förslaget väcktes 1884 av en liberal Fredrik Borg, då förlorade de visserligen förslaget i båda kamrar, men ställningen i andra kammaren som var mera lutad åt vänster än första kammaren, det var inte så jättestor förlust. Och sen från 1912 så fanns det en klar majoritet i andra kammaren för kvinnlig rösträtt. Men det hände nästan ingenting i första kammaren, så att rent politiskt så hände det. Det var inte så att man kom närmare och närmare, utan första kammarens högermajoritet stod på sig. Och det var just efter att kejsarna i Österrike och Ryssland och Tyskland hade fallit som skräcken för en revolution i Sverige blev så stor så att högerledarna vek sig för påtryckningar. Så det var 1918 just det, i december. Och då så började man fatta besluten. Mm. Men de riktiga besluten kom något år senare. Ja, det var ju en extra riksdag under hösten 1918 inkallad därför att inflationen varit så hög så man måste höja statstjänstemännens löner. Och då kallade man in riksdagen. Och att införa kvinnlig rösträtt i riksdagsval var en grundlagsändring. Och extra riksdagar som bara sammanträdde på våren kunde inte fatta grundlagsbeslut. Däremot så kunde man fatta beslut om demokratiska val i kommunal- och landstingsval, och det gjorde man. Men då tvingade högern att skriva in i utskottsbetänkandet att de lovade att våren 1919, alltså då man hade ordinarie riksdag, då skulle man stödja ett förslag om kvinnlig rösträtt. Så att i december 1918 var frågan politiskt avgjord därför att högern stod för sitt löfte som de gav i december 18. Men tog man det första grundlagsbeslutet på våren 1919 och så var det ett riksdagsval 1920 och så var det ett andra riksdagsbeslut i januari 1921. Så då var beslutet fattat och riksdagsvalen ägde rum på olika dagar. Det var inte en gemensam valdag, olika dagar i september 1921, och just idag den 12 september så var det första kammarval i Göteborg. Mm. Ja, och då så efter alla dessa, jag menar, det var ju 17 000 kvinnor tror jag som var med i föreningen LKPR. Så många timmar av tal, av att liksom möta väljare. Mm. Så det är klart att då vill man ha de här kvinnorna på sina listor, men sen... Hur många var det som kom in av dessa tusentals som ville in i olika församlingar? Det var bara fem. Det var två liberaler, Elisabeth Tam var den andra, två socialdemokrater och en högerkvinna. Ingen av dem hade varit aktiv i den kvinnliga rösträttsrörelsen. Många av de här rösträttskämparna var ju då hyggligt till åren komna. Några stod ju på valsedlarna, men ingen av de här hade varit aktiva. Och Bert Avelin, högerkvinnan, hade varit mot kvinnlig rösträtt, så det är lite paradoxalt. Så att hela den här duktiga generationen av framförallt liberala kvinnor gick i stort sett förlorade. Några kom in i stadsfullmäktige och sådär, men de blev nästan aldrig fick politiska uppdrag av någon tyngd. Utan det var en ny generation som kom in, bara fem stycken då, varav två lämnade mycket snabbt. Slutligen, varför hör vi mest om Kerstin Hesselgren? Hon var den mest betydelsefulla. Redan då man kom in, hon hade varit statlig yrkesinspektris. Den första kvinnan som fick en högre tjänst i staten. Och om man räknar med alla hennes motioner och interpellationer i riksdagen så är de mer än alla de andra fyra kvinnorna sammantaget. Så att hon var rent kvantitativt den mest betydelsefulla. Men även om man tittar på deras gärningar som helhet. De andra fyra kvinnorna var också väldigt viktiga och kompetenta. Men ingen kan mäta sig i politisk betydelse med Kerstin Hesselgren. Stort tack, och du ska stå kvar. Vi ska bredda samtalet och prata om 100 år av jämställdhetssegrar. Nu har vi pratat lite längre om denna fantastiska första viktiga seger. Men jag välkomnar upp Bengt Westerberg, före detta partiledare för Liberalerna, socialminister idag, styrelseproffs och stort engagemang bland annat i idrottsfrågor och funktionshinderfrågor. Välkommen. Och Juno Blom som är partisekreterare för Liberalerna, riksdagsledamot och en av Sveriges främsta experter på mäns våld mot kvinnor och barn och även hedersrelaterat våld och förtryck. Välkomna upp! När ni hör om den här kampen och det här motståndet som också fanns,
Hur känner ni igen, Juno, om jag börjar med dig, känner du igen dig i det här motståndet från din egen jämställdhets- och demokratikamp? Jag måste säga, man har lärt känna de här kvinnorna genom Anders berättelse. Jag är ju väldigt förtjust i Anna Whitlock och har läst det med. Så att säga att man känner igen sig i det här motståndet som de fick uppleva, det skulle ju vara felaktigt att säga för de otroligt modiga kvinnor som i en tid där det verkligen var att både plöja och så samtidigt. Jag tänker på det du sa här att de som kämpade mest fick inte ens tillträde att åtnjuta den rätten som de kämpade för. Men det är klart att även jag har upplevt motstånd. Mm. Men kanske framförallt det som upprör mig mest. För om du möter öppet motstånd, då kan du liksom ta en debatt. Men ett ointresse och en ovilja och att man osynliggör så många flickor och kvinnor i vårt eget land som lever så långt ifrån den frihet som vi som liberaler anser att man ska ha. Och jag tänker på Anna Whitlock, det är ju liksom underbart både det som hon kämpade för utifrån rösträttsrörelsen men också i skolan, för det är ju där vi kan se att hur kan vi tidigt arbeta med att stärka unga tjejer, hur kan vi jobba med machostrukturer och att det inte är på plats fullständigt när en kvinna för 100 år sedan var tydlig i hur hon ville forma en skola. Så det är klart att motstånd finns både öppet men framförallt det tysta motståndet som gör. Och alla dessa samtal när man, ja men, som i våras här när 5 kvinnor tragiskt dödades i Sverige. Och då blir ju det på allas läppar och sen händer det saker men det liksom hänger inte i. Det får liksom inte de effekter som man önskar. Mm. Hur tänker du, Bengt? Känner du igen det här lite motståndet? Eller ja, helt absolut. Alltså, nu talar vi om vad som hände för 100 år sedan. Men det är väldigt viktigt att komma ihåg att även när jag började engagera mig politiskt på 60-talet så hade ju kvinnors representation i riksdagen till exempel inte ökat särskilt mycket. Det hände inte så mycket på de här årtiondena. Mm. Utan det var egentligen på 70-talet så sa Folkpartiet att man skulle ha minst 40% kvinnor i sina egna partiorganisationer. Och man hade också den ambitionen när det gällde riksdagsrepresentation. Men inte förrän på 90-talet egentligen så når kvinnor upp till en rimlig andel i riksdagen och i många kommunala församlingar. Så att det var ju en väldigt lång kamp som återstod så att säga när den här första kampen var vunnen i början på 20-talet. Ja men så är det verkligen. Och jag tänkte, Bengt, du står ju bakom några av de riktigt viktiga jämställdhetsreformerna, bland annat det här med pappamånader. Vill du berätta lite hur, liksom, vad var tänket bakom och vilken effekt har den reformen fått? Ja, alltså redan när föräldraförsäkringen infördes i mitten på 70-talet så diskuterade man den här möjligheten att man skulle ha en sorts kvoterad föräldraledighet. Men man vågade inte ta det steget då. Sen fördes den där diskussionen under några årtionden, men det hände ingenting. Men sen såg vi att pappornas uttag låg kvar på en väldigt låg nivå. Jag tror att i början på 90-talet låg det på ungefär 6% pappornas uttag av föräldraförsäkringen. Och då menade vi att vi måste göra någonting åt det här, därför att det var viktigt att papporna tog sin andel. Och det blev bakgrunden till den första pappamånaden. Mm. Det var en väldigt kontroversiellt förslag, därför att många hävdade att det här var någonting som föräldrar borde göra upp vid köksbordet och inte någonting som politiker skulle lägga sig i. Och jag hade själv den uppfattningen ganska länge. Men jag böjde mig för det här fenomenet och sen kom ett förslag faktiskt från en utredning som en känd liberal, Ingmar Mundebo, som var finansminister i flera borgerliga regeringar, som han framförde, nämligen att om vi ska komma åt olikheterna på arbetsmarknaden, alltså skillnaderna, de omotiverade skillnaderna mellan män och kvinnor, så måste vi försöka bidra till ökad jämställdhet i hemmen. Och hans konkreta förslag då att vi skulle introducera pappamånad. Och det lyckades vi få igenom i den borgerliga regeringen, där inte entusiasmen var helt utbredd bland de andra partierna. Men 1995, 1 januari, så fick vi den första pappamånaden. Och det finns en forskningsrapport som är intressant där man jämför papporna som fick barn precis före 1 januari 1995 och strax efter. Och då ser vi att den här första pappamånaden fick en dramatisk effekt. Mm. Till exempel andelen pappor som tog ut en månad ökade från under 10% till nästan 50%. Och andelen som överhuvudtaget tog ut någon pappaledighet ifrån mindre än hälften till över 80%. Så att
Vi ser på bara de här veckorna så att säga när pappamånaden infördes att det blev en dramatisk skillnad. Mm. Och sen har vi fått fler pappamånader och vi kan väl se nu att det här, de fungerar ganska normativt. Det vill säga pappor tar ut ungefär i genomsnitt i alla fall så mycket som det finns pappamånader. Några tar längre och några kortare, men i snitt ligger det ungefär på den kvot som är avdelad för papporna. Så min slutsats är att vi borde gå vidare mot individualiserad föräldraförsäkring. Och tycker du att det där var den viktigaste jämställdhetsreformen, liberala jämställdhetsreformen efter rösträtten? Eller har du någon annan favorit? Ja, det finns ju andra som är viktiga. Till exempel, det beror på vad du menar med liberal reform. Liberalerna har ju inte suttit i regeringen så länge, men det finns frågor som liberaler har drivit väldigt hårt. Och en väldigt viktig sån reform, det var ju särbeskattningen, individuella beskattningen som kom 1970-71. Och där var liberaler i hög grad pådrivande. Mm. En del enskilda liberaler, bland annat Ingrid Gärde Widemar, tog tidigt initiativ. Men sen blev det partiets politik på 60-talet och så småningom fick man ju hör för det. Så att det är också en väldigt viktig reform. Mm. Juno, vad tycker du efter rösträtten? Vilken ser du som den viktigaste jämställdhetsreformen? Nej, men jag tror verkligen det du är inne på med att ta bort sambeskattningen är ju ett sätt att verkligen visa hur kvinnor ska kunna liksom ha sitt eget kapital och stimulera det. Sen så tänker jag att vilken som är den viktigaste är svårt att se. Det lite som mänskliga rättigheter. De måste ses som en helhet. Men däremot har ju varje tid sina utmaningar. Varje tid har sitt motstånd. Och det är också så att varje tid är mogen för att göra vissa reformer. Så att jag tror att liksom helheten utifrån vad man ser. Men det är klart att rösträtten var ju avgörande, men jag tror också frågor som rör alltså kvinnors rätt att äga sina kroppar, att liksom liberalerna har varit inne, för det är också frågor som fortfarande är otroligt viktiga. Jag tänker bara i morse kom det ju en rapport nu att alltså ärenden har ökat mer ärenden första halvåret när det gäller sexuella övergrepp på nätet på barn. Så liksom det här är ju frågor som är i tiden. Så jag skulle vilja säga att jag tror att det är många viktiga reformer. Framförallt så är jag stolt och oerhört tacksam för att det har funnits personer som har drivit de här frågorna så att jag har fått åtnjuta de rättigheterna som jag faktiskt många gånger när jag var yngre inte riktigt uppskattade. Utan man tar ju tyvärr, när man är 20 år så tänker man att det är så livet är. Tills jag mötte flickor och kvinnor som var så långt ifrån de rättigheterna som jag hade. Och man börjar prata med sin farmor hur det var när hon växte upp och man börjar se de här orättvisorna på ett annat sätt. Så jag tänker att viktiga reformer, men vi har fortfarande väldigt mycket kvar att göra. Ja, men det har vi verkligen. Men jag vill få lägga till där. Jag känner mig också väldigt stolt. Jag är ju också jämställdhetspolitiskt talesperson för Liberalerna. Och jag får ju träffa liberaler runt om i hela landet. Och det är så mycket lättare nu när det är digitalt. Och alla dessa hjältar vi har runt om i landet i kommuner och regioner som gör skillnad för jämställdhet varje dag. I stort och i smått. Så det är ju verkligen en kamp vi fortsätter hela tiden och där vi liberaler är väldigt drivande och har en väldigt viktig roll. Ja, och jag tror ju verkligen också det här att det som gör mig extra stolt är ju också att vi är ett parti som har förmågan att se hur ska vi liksom utveckla, som tar det här med pappamånader. Liksom. Det är jätteviktigt, jag tror också det är viktigt för barn att få liksom tillgång till båda sina föräldrar på det viset. Mm. Så den frågan är viktig samtidigt som vi också ser att det finns flickor och kvinnor som inte ens får bestämma vem de ska bli förälder med i vårt land. Och de frågorna driver vi också. Så oavsett vad det handlar om, det här med rätten till skilsmässa som är en sån avgörande del som vi tar för givet. Man kan ju ha en tuff skilsmässa, men jag har ju träffat kvinnor som känner att man inte kan skilja sig. Alltså rättigheten finns men inte möjligheten. Men vi sätter liksom aldrig de här frågorna emot varandra. Utan vi har liksom ett tåg som kanske går lite snabbare. Och driver på liksom det strukturella jämställdhetsarbetet. Och sen ser vi till att fånga upp personer som inte har kommit med på tåget. Och det tänker jag är någonting som vi verkligen ska vara stolta över. Bengt. Jo, alltså liberaler har ju spelat en stor roll som vi pratar om nu under hela det här århundradet. Men det är också viktigt att säga att vi har gjort väldigt många av de här reformerna i samverkan med Socialdemokraterna. Det gällde rösträttsreformen för 100 år sedan och det har gällt en rad reformer fram tills dess. Den första pappamånaden var vårt förslag, men de två nästa är Socialdemokrater med liberalt stöd i riksdagen. Mm. Och ytterligare ett exempel apropå det här med våld mot kvinnor var
jag tog initiativ till en utredning om, som vi hette Kvinnovåldskommissionen på 1990-talet. Det resulterade så småningom i en proposition om kvinnofrid. Arbetet i utredningen leddes av Britta Bjelle som var riksdagsledamot för Liberalerna. Om igen ett exempel på hur ett liberalt initiativ kan komma att förverkligas av andra. Så att när vi ser vad liberaler har gjort så är det inte bara det vi själva har fattat beslut om, utan ofta har vi legat bakom initiativ som andra sedan har realiserat. Absolut. Anders, varsågod. Ja, man ska nämna några viktiga reformer efter rösträtten. Så rösträttskvinnor blev visserligen inte valda in i riksdagen, men de bidrog till ett antal reformer som kom snabbt efter rösträtten. Alltså dels att kvinnor, gifta kvinnor blev myndiga. Dels att gifta kvinnor fick tillträde till högre statliga tjänster. Det kom 1925 och det var rösträttskvinnornas kamp. Och dels 1927 att kvinnor fick rätt att studera på statliga läroverk. Alltså innan dess, kvinnor skulle ta studenter, fick de bara gå på dyra privatskolor. Så att det var en följd som kom snabbt som en följd av rösträttskampen. Och sen Kerstin Hesselgrens viktigaste jämställdhetsreform. Vi fick på 30-talet en backlash. Alltså kvinnorna skulle tillbaka till spisen. De tog jobben från männen. Nu då arbetslösheten steg. Och då var det faktiskt en socialdemokrat som gjorde henne till ordförande i utredning kring den här frågan om kvinnor på arbetsmarknaden. Och då föreslog hon tvärtom att man skulle förbjuda att avskeda kvinnor om de gifte sig eller fick barn. Och det gick igenom slutet på 30-talet. Så att hon både som yrkesinspektris och riksdagsman lyckades stoppa den backlash som var på väg på 30-talet. Både professionellt och som riksdagsledamot ledde till den här lagstiftningen. Men sen kom det en period av 30 år. Då inte mycket hände från slutet av 30-talet till slutet av 60-talet. Inga riktigt stora jämställdhetsreformer. Men man kanske ska understryka ändå att den här reformen från 1928 tror jag det var, där kvinnor fick rätt att komma in i läroverk, den där spelade en väldigt stor roll för min generation, alltså efterkrigsgenerationen. För det tar ju tag när en sån där reform slår igenom. Men när jag växte upp så var det naturligt, tyckte jag och många andra, utan att vi var särskilt engagerade i jämställdhetsfrågor, att våra kvinnliga studiekamrater och studentkamrater skulle skaffa sig ett yrke och komma ut i arbetslivet. Mm. Och det var många, tror jag, i min generation, efterkrigsgeneration, tyckte det var självklart. Och jag frågade en gång ett antal personer som hade varit med länge i den här debatten om vad de trodde hade påverkat den här förändrade attityden i den generationen. Och då var det många som pekade just på att det var utbildningsreformerna. Det kändes meningslöst att kvinnor skulle skaffa sig en utbildning, ta studenten och sen bara lägga av och bli hemmafruar. Så att jag tror det spelade en jättestor roll, de här reformerna från 20-talet, även om effekterna kom lite senare. Absolut. Mm. Nej, och jag tänker att ser man idag så är det ju så att flickor och kvinnor i betydligt högre utsträckning också klarar av sin universitetsexamen. Och även där är det intressant, så att prata med ett gäng unga tjejer som hade gått ut handel, så liksom så här, ja, menade på att när de kom in på sina arbeten så hade de ju relativt lika lön. Alltså, de kände inte att lönesättningen var något annorlunda. Men däremot möjligheterna till rekrytering till högre tjänster, att det fortfarande är stora skillnader. Och tänker det är ganska intressant, eftersom det har ju ändå sett ut så här ganska länge nu, att unga tjejer har klarat skolan bättre. Och där tänker jag att vi har mycket att göra, för det var vad de kände som ändå någon form av orättvisa. Och just den här, jag tänker det här med att inte, det här med att förväntningar, när man känner att liksom hoppet inte riktigt finns. Och det är också en liberal idé. Det är klart att var ska ge sina bästa chanser. Men sen tänker jag också att det är viktigt att komma ihåg att jag har också mött så många unga tjejer som är jätteduktiga i skolan, som går ut med toppbetyg, som inte drömmer om något annat än att få läsa vidare på universitet, men som begränsas för att man då likväl som då kan bli självständig. Så man ges inte möjligheten, och där man till och med tvingas lämna sina familjer för att få tillgång till högre studier och flytta till en annan ort. Så jag tänker så här, och även där är det ju viktigt att vi fortfarande har, även om vi har kommit långt, så är inte alla med på tåget, och där har vi liksom ett ansvar att ta. Men så är det absolut. Men jag tänker på nu, de senare tid så har vi fått igenom väldigt, väldigt mycket just vad det gäller hedersrelaterat våld och förtryck i januariavtalet och i samarbete nu på olika sätt. Och det började ju egentligen när Nyamko Sabuni var jämställdhetsminister. Det var då man började ta tag i de här frågorna på allvar. Men det var ett stort motstånd och det tog ganska lång tid. Berätta lite om det, Juno. Varför tror du att det var... Hur såg det motståndet ut och varför tog det så lång tid innan de frågorna blev på agendan på allvar?
Alltså jag funderat ganska mycket på det där, för jag känner ju själv när jag kom att börja jobba med de här frågorna så byggde ju det på att jag var ett miljonprogramområde och mötte flickor och kvinnor, men också pojkar och män som levde under de villkoren. Så det var ju liksom någonstans learning by doing, att man möter orättvisor, och det kanske var då det här just jag såg vilka enorma rättigheter jag har tagit för givet i livet. Så jag tror att en okunskap, men också en ovilja även där. Det här liksom utmanade system någonstans, där det fanns liksom en rädsla att peka ut. Och den rädslan ska vi alltid ha med oss. Liksom att man, när man pratar om kulturrelativister, så brukar jag säga att jag tror att de vill väl. Alltså man är livrädd för att man vill inte spela främlingsfientliga krafter i händerna som använder de här frågorna som en argumentation för deras vedervärdiga teser. Men resultatet av det har ju varit att vi har barn i vårt land som har tvingats in i äktenskap, barn som inte har fått gå i skola, barn som har fött barn när man är 13 år utan att samhället har reagerat. Vi har, så å ena sidan, så när man försöker att göra väl, så har man istället betraktat och bedömt barn med olika måttstockar, vilket gör att de har blivit kvar i en extrem ofrihet, utsatthet och maktlöshet. Jag tänker också, om du tar könsstympning som en sån, alltså det kan ju inte finnas något värre när vi pratar om sexuell hälsa och reproduktiva rättigheter. Så kom ju Socialstyrelsen med rapport nu och visar att de hade identifierat 10 barn som var födda i Sverige och könsstympade utan att vi lyckas komma åt det här. Så jag tror att här krävs det en politisk ryggrad. Man måste ta det utifrån att det är en frihetsfråga, att alla barn, alla vuxna ska ha samma rättigheter, men också möjligheter att åtnjuta sina rättigheter. Vi måste börja mycket, mycket tidigare och jobba vid, alltså vid bemötandet när man kommer, för att prata om den här kampen som har drivits här i Sverige under så lång tid. Och vi måste också jobba mycket med machostrukturer bland alla unga killar. Jag tror att det är en jätteutmaning idag. Hur kan man tidigt jobba med stereotypa könsnormer bland killar? Men också hur kan vi stärka flickor, och hur kan vi ta mycket tydligare ställningstagande för ofrihet när vi stöter på den, så att liksom det finns, jag brukar säga det, att för vissa barn och unga, men också vuxna, så kan man ju bara få frihet genom staten, även om vi också anser sen att man ska ha frihet från staten. Nu har alla begärt ordet. Det kommer också in frågor i chatten. Fortsätt att ställa frågor i chatten. Jag får dem hit till mig på min mobil. Men först var det Anders. Jag tror Juno har väldigt rätt att uppmärksamma flickor utanförskapsområden. Det kom en studie för några veckor sedan som var väldigt intressant. Man har tittat på pojkar och flickor utanförskapsområden, och pojkar och flickor i ett högstatusområde. Vilka framtidsdrömmar hade de? Och forskarna fann ju att det var ju flickorna i utanförskapsområden var de enda som hade seriösa, ambitiösa. De ville bli läkare, advokat, men de andra tre grupperna hade fotbollsproffs, influencer. De är också nyttiga, men liksom, samhället kan inte bygga på att man drömmer om att bli fotbollsproffs och influencer. Så att ge dem chansen, och sen kommer det nya jämställdhetsproblemet kanske bli ett samhälle där vi har väldigt många fler högutbildade, ambitiösa, seriösa, duktiga kvinnor, och så har vi ett gäng grabbar som inte vill och kan åstadkomma något. Det handlar inte bara om familjebildning, utan det handlar om värderingar, normer och hur sånt samhälle kommer att fungera med alla de här, inte minst i utflyttningsområden, de här håglösa, oambitiösa grabbarna. Vad ska de ta vägen, och vad hittar de på om inte vi ger dem en chans att hitta en plats i tillvaron? Bengt. Jo, jag tror också det är viktigt att komma ihåg att det här med hedersnormer var ett nytt fenomen, kan man säga, som kom med en del invandring, framförallt nerifrån Östafrika och Mellanöstern. Vi hade ju pratat väldigt mycket i Sverige om mäns våld mot kvinnor, och det var så att säga en etablerad sanning. Men när vi talar om hedersnormer, då är det ofta kollektivet mot individen. Och det är inte bara män som sitter på förtryckarsidan, utan också kvinnor. Så att det var ett delvis nytt fenomen, och det tror jag bidrog till den här trögheten när man börjar tala om hedersvåld och hedersnormer, att man inte riktigt, man såg inte att det var ett nytt fenomen, utan en del ville att det skulle handla om mäns våld mot kvinnor, och det gjorde inte riktigt det här. Jag måste ju komma tillbaka till Anna Whitlock igen. Jag tycker att jag känner henne genom dig, eftersom jag har läst allt som du har skrivit och det jag kan hitta. Men om man tänker, för 100 år sedan så kämpade hon för en skola där flickor och pojkar skulle gå tillsammans. Och det är precis det vi inte ens lyckas med fullt ut idag. Utan när vårdnadshavare kommer och kräver segregerad undervisning, då anpassar vi oss efter deras önskemål och står inte upp för det här. Och samma sak tänker jag, det här med vetenskapliga ämnen, att man ska liksom verkligen motverka när det gäller slöjd och alla de andra delarna som hon väldigt tidigt. Men också det här med att
religionsundervisningen ska vara neutral. Liksom. Och jag tror att vi måste våga ta de diskussionerna, för jag är så övertygad om att alltså en sekulär stat är ju ändå garanten för att man kan ha liksom ett religiöst samhälle där olika religiösa minoriteter kan leva sida vid sida med barn och kvinnor som också har rättigheter, hbtq-personers rättigheter. Och det tänker jag att, jag brukar tänka, vad hade hon gjort idag? Vad hade de här kvinnorna som stod på, som vi ska vara så stolta över, men vad, vilka strider hade de tagit? Och det tänker jag när du frågar motståndet. Motståndet handlar ju också om hur tydliga vi vågar vara. Mm. Så liksom, det är ju först i motstånd som ett subjekt skapas, där man verkligen liksom vågar ta ställning i viktiga avgörande frågor. Men kort Juno, vilken av de här de jämställdhetssegrar som vi har fått de senaste 3 åren, vilken av dem är du mest stolt över? Alltså personligen så är jag ju otroligt stolt över att vi lyckades införa ett barnäktenskapsbrott. Det här var ju någonting som Nyamko drev på som minister, men som man då inte vågade gå fram med fullt ut. Jag satt med i den utredningen som la sitt förslag långt där tidigare. Och skälet till det är ju också att om man tittar på Agenda 2030s utvecklingsmål, så handlar ju det verkligen om att barnäktenskap i världen ska upphöra. Och då har ju alltså Sverige som en progressiv röst, är otroligt viktig. Och då kan man ju se att det här äktenskapstvång som infördes 2014, som också var en liberal, lite som du är inne på när andra sen kan realisera, men liksom äktenskapstvånget som var viktigt, så ser man att man förstod inte barns särskilda utsatta belägenhet, vilket gör att nu har man ju vänt på bevisbördan, så att om en vårdnadshavare förmår eller tillåter ett barn att gifta sig, så kan det vara straffbart. Alltså föräldrar ska skydda sina barn undan barnäktenskap. Så det tänker jag. Och det är också samma sak där, utreseförbudet är ju viktigt, men framför allt ska jag vilja säga att det som man inte får några rubriker för på löpet på Expressen eller i Ekot en morgon eller Dagens Nyheter, det är det viktigaste arbetet, ungefär som det med hur vi ska ha en delad föräldraförsäkring, eller alltså de aktiva åtgärderna för att lagar verkligen ska realiseras. Så många av de insatserna som vi också har fått till inom ramen för januariavtalet är jag stolt över. Mm. Att man verkligen jobbar med utbildning och ser till att bygga stödstrukturer. Jag tänkte sticka emellan här med en fråga som kommit i chatten. Som är så här. Jag kommer ihåg att på 80-talet, tror jag, så var det mängder av bekanta som var sambos som gifte sig. Det var någonting med änkepension. Stämmer det, och hade det någon betydelse ur ett jämställdhetsperspektiv? Är det någon som... Jag minns inte. Nej. Jag känner igen vak. Alltså, det stämmer säkert. Alltså, det var problem med sambolagen och inte minst ur pensionssynpunkt. Men jag minns inte heller exakt hur de politiska beslutsprocesserna var. Men man kan nog ha trygg på att Folkpartiet hade rätt. Men jag kan. Det var en väldigt svår fråga från chatten. Ni får skicka lite. Men det finns ju ett skäl till att vi har fått sambolag. Och det är för att lösa en del av de här juridiska problemen som fanns tidigare. Så det kan mycket väl vara något sånt här som ligger bakom. Ja. Men Anders, du har ju skrivit en skrift som Liberala kvinnor ger ut nu i samband med rösträtten. Kan vi zooma in lite på den? Den är så fin. Och där så räknar vi upp många av de här viktiga jämställdhetsreformerna. Är det några som du tycker vi har tappat bort här i samtalet som du vill lägga till? Jag skulle nämna ytterligare utöver alla de som har nämnts. Så var det jämställdhetslagen och jämställdhetsombudsmannen som kom 1979. Det var precis som pappamånaden. Folkpartiet var enda parti som drev det, men tvingade igenom det. Då blev en borgerlig regering Fälldin. Sen sprack den regeringen och då blev det ett antal avhoppare då man kom upp till omröstning 1979. Bland annat tror jag Olof Johansson var de som svek och inte stod för uppgörelsen. Men sen blev det en ny trepartiering och då fick vi igenom det. Men det var ju, vi var ensamma i år efter år, och tack vare att vi i regeringssamverkan kunde tvinga igenom andra partier mot deras vilja egentligen, så blev det så. Det är ingen idag som ifrågasätter varken jämställdhetslagen eller jämställdhetsombudsmannen. Tvärtom har ju lagstiftningen skärts flera gånger. Och när Folkpartiregeringen föreslog den här reformen, då gick den inte igenom först. Så det visar ju motståndet hos de andra partierna. Ja. Men jag tänker också att det är viktigt att komma ihåg att när det rör både mäns våld mot kvinnor och våld i samkönade relationer och hedersvåld, så den handlingsplan som
Folkpartiet tog fram när Nyamko Sabuni var statsråd, så var det ju också en helt annan satsning på resurser. Det blev ju liksom revolutionerande. Jag tror man gick från 34 miljoner till, jag kommer inte ihåg hur mycket det var, men många, många, mycket, mycket mera. Och att man hade en mer samlad politik. Och det har jag ju saknat nu. För att det är också så att delar av det här kan vi jobba med tillsammans. Inom alla grupper. Eller alltså utsattheten, delar måste man också se det särskilda. Men det är ju först när man har liksom en gemensam plan. Eftersom det bygger ju väldigt mycket på olika departements ansvar. Så den tänker jag var ju banbrytande. Väldigt mycket, men också att man tittade redan då på det här med mansnormer. Jag tror att det var Sven Dahl som fick det uppdraget. Så det har ju liksom gjort saker tidigare som andra inte har fångat upp sen precis. Så Folkpartiet och Liberalerna har varit tidiga ute i mycket, men det är inte alltid att andra är där. Nej. Och det är ju alltid ganska frustrerande. Men om man känner att man verkligen har en viktig idé och jobbar för en viktig sak, så får man ta den där frustrationen och liksom bryta ihop och komma vidare. Och ibland med historiskt är det orättvist att vi har drivit frågan väldigt länge och sen plötsligt ändrar sossarnas ståndpunkt och då går den igenom. Och då blir det liksom den politiska historien att Socialdemokraterna blir för medlemskap i EU eller Socialdemokraterna blir för det särbeskattning. Därför att det var de som fick det att tippa över, så att livet är orättvist mot oss som alltid har haft rätt från början. Ja, men så är det. Nej, men jag tänker det är ju väldigt många. Den allra första motionen om kvinnors rösträtt, den kom väl 1884. 84, just det. Ja, av en liberal. Fredrik Borg, chefredaktör i Helsingborg. Och som också hade en mycket drivande hustru som jobbade på tidningen och stöttade honom i jämställdhetskampen. Och sen så kämpade vi i väldigt många fantastiska liberala feministiska företrädare till, eller föregångare som under lång tid, och så fick vi kvinnors rösträtt. Och sen var ju Kerstin Hesselgren väldigt viktig i att få igenom reformer. Och jag vet inte, nu kanske jag gör bort mig här, men vi har väl inte pratat om den första den riktigt viktiga reformer som hon fick igenom. Det här med att inte få avskeda, just det, jag nämnde det, att tidigare kunde avskeda kvinnor som gifte sig eller fick barn, men det förbjöds. Det var ett par steg, från början gällde det bara privata företag och sen blev det också staten, men det var också en symbolisk markering om kvinnans rätt till arbete, att de hade lika rätt till arbete som män, och det var starkt ifrågasatt under 30-talets lågkonjunktur. Och sen kom ju kriget, och då behövdes ju kvinnorna överallt eftersom männen låg i beredskap. Så de som var kvinnor tillbaka till spisen, den frågan dog, därför att kvinnorna behövde verkligen rycka in i fabriker och överallt under kriget, och sen var det ett nytt läge efter kriget. Så fick vi de här reformerna om att kvinnor fick studera, som du var inne på, Bengt, att det var så otroligt viktigt. Och sen så hade vi en liten paus, och sen från 70-talet och framåt så hade vi jättemånga olika reformer. Vi har gått igenom många av dem. Men vad, Juno, du som är riksdagsledamot idag, vad tänker du behöver hända nu? Nej, men jag tror att vi måste fortsätta att jobba just på det här med liksom parallella spår för att inte skapa ett parallellsamhälle, om ni förstår vad jag menar. Genom aktiva åtgärder så måste vi både titta på det här med att kvinnor tjänar mindre än vad män gör. Man äger mycket mindre. Kvinnor blir mördade var fjärde vecka. Nya rapporter som visar att var fjärde 18-25-åring har varit utsatt för sexuella övergrepp. Tittar man på flickor så är det var tredje. Alltså våldet ökar mest bland unga tjejer. Det här är ju liksom på många olika sätt. Jag tror just det här med att äga rätten till både liksom sin ägandet i form av mark, bostäder och allt det där. Men också så här, äga rätten till lika lön för lika arbete. Men också äga rätten till sin kropp och sin sexualitet och sin framtid. Och som du är inne på, Anders, sina framtidsdrömmar. Men sen skulle jag också vilja säga att det vi behöver göra är ju inte alltid att utveckla lagar, utan se till att vi följer de lagar som vi har stiftat. Och det är otroligt viktigt. Jag kan inte lämna det här utan att prata om avskiljning och det som har visat sig nu, att de yngsta flickorna med ett autismspektrumtillstånd, jag kan inte belägga det, men jag tror också det här när man monterar ner LSS, fler barn hamnar på SIS, alltså för man förstår dem inte, man ger inte dem rätt insatser, och så kan man se att det är de som far allra mest illa där, och där staten har ett våldskapital att utsätta barn för. Och man tänker att det är de här
äldre killarna som är dömda för allvarliga brott som man behöver ha det för. Men det är inte på dem man använder det, utan det är de allra yngsta flickorna som är fullständigt felbehandlade. Och att den fråga som ligger mig otroligt varmt om hjärtat, som jag tänker att det är underbart att kunna driva tillsammans med liberaler, att det är inte okej. För om föräldrar skulle bete sig på samma sätt som staten gör mot de barnen, då skulle de bli omhändertagna. Mm. Och det kan vi inte acceptera. FNs tortyrkommitté och barnrättskommitté ger skarp kritik till Sverige i de här frågorna. Nu var det först Bengt och sen Anders. Nej, jag har nog inte begärt ordet, så att jag bollar. Nej, ja, men bra, förlåt. Det var bara jag glömt att nämna en viktig fråga som inte formellt sett är en jämställdhetsfråga, men en stor effekt för kvinnor. Och det är ju att öppna för enskilda alternativ inom vård, omsorg och utbildning, som jag har varit områden där många kvinnor har varit verksamma. Så att effekten har ju blivit att lite grann komma åt det här, blir långt kvar från kvar att färre kvinnor är företagare, färre kvinnor är egen förmögen och sånt. Men att man öppnar upp den här arbetsmarknaden där många kvinnor verkar. Och så det är också ett stort jämställdhetsfält egentligen, fast inte formellt sett det handlar om jämställdhetslagstiftning. Mm. Och sen hänger ju alla de här frågorna verkligen ihop. I Liberala kvinnor så arbetar vi med mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld och förtryck, kvinnors hälsa och kvinnors ekonomi som våra fokusområden. Och det märker vi ju hela tiden att de här frågorna går ihop. Om man är utsatt för våld så påverkar det självklart ens hälsa men också ens ekonomi. Och så där är det ju, det är också mycket svårare att lämna en relation om man har dålig ekonomi, inte har ekonomisk frihet och kunna hitta ett nytt boende eller så. Så det är hela tiden så att alla de här frågorna hör ihop och hänger ihop och det som skär in i varandra på massa olika sätt. Så jag tror att vi har varit inne på det här med, det har behövs både de här liksom, korta, snabba och superlångsiktiga, och man måste jobba med jämställdhet och demokrati på väldigt olika sätt samtidigt hela tiden. Och jag tänker också att en grupp som verkligen är glömda, det är ju alla de kvinnor som lever på skyddade boenden eller som lever med skyddade personuppgifter. Jag har ganska mycket kontakt med dem, och just att den ofrihet och maktlöshet, så jag tror att en viktig reform är att vi måste se över det här med kontaktförbud. Nu har vi fått till i varje fall att man kan ha boja vid första överträdelsen. Men det måste också till att det här geografiska avståndet kan, för tänk, det är ganska intressant. Att kvinnor har ibland bara en stadsdel där de kan vistas i trygghet, och medan förövaren har ett helt land. Och när han bryter mot det så får det inte direkt några konsekvenser. Jag skulle vilja säga att vi måste vidga våldsutsatta kvinnans område där hon ska kunna vistas i frihet och begränsa förövarens område i större utsträckning. Och där känner jag också att det är verkligen en frihetsreform där de allra mest utsatta blir osynliggjorda. Tack. Då har vi bara någon minut eller två kvar. Är det någonting som vi inte fick sagt som ni vill lägga till? Sen är ni nöjda? Jag är helt nöjd. Nej, men Anders är helt nöjd. Bengt? Jag är nöjd. Bengt är nöjd. Men jag tror det du var inne på, att vad heter det, att vi med, precis som de här, vi pratar om Kerstin Hesselgren, Anna Wittlock, det finns ju många modiga kvinnor som helst. Och att i vårt parti har vi så många modiga kvinnor och män runt omkring i hela landet. Där vi måste också våga ta striderna, för det är då motståndet kommer att komma. Det då blir också bli tydligt både för dem vi kämpar för, men också för att driva frågan framåt. Och jag känner mig stolt att vi jobbar nära varandra i riksdagen, men också med hela partilandet som driver det här. Så vi kan göra skillnad tillsammans. Och mer som ett, vad säger man, ankarna där som har jobbat tidigare med kvinnor. Så det är härligt. En verkligen jättestort tack till er runt om i landet som kämpar för jämställdhet varje dag och gör så stor skillnad. Och för alla er som lyssnar och som inte är engagerade, så är det här verkligen en tid där det är dags att engagera sig för demokrati och jämställdhet. För att kampen för demokrati och jämställdhet, den går inte bara framåt. Det är stora hot och utmaningar som vi ser idag. Så att engagemang behövs, så varmt välkomna att engagera er och bli medlemmar. Och stort tack till er som redan är det, som gör skillnad varje dag. Och stort tack till er. Och ni kommer från Talargåva där. Och en sån här fin bok. Så det ska ni få så fort vi gått av scen här tillsammans. Och nu så ska vi få ta del av en hälsning från en fantastisk person som vi frågade om hon ville vara med i den här panelen, men som pratar jämställdhet i Göteborg på en stort annan viktigt evenemang om
100 år av jämställdhet och kvinnlig rösträtt idag. Barbro Westerholm. Hej allihopa! Här en hälsning från mig, Barbro Westerholm, och alla de som deltar i kvinnokonferensen i Göteborg. Den handlar om kvinnorna, demokratin idag och i framtiden. Vi ska ju vara väldigt tacksamma för alla de kvinnor som för 100 år sedan banade väg för oss i kampen för jämställdheten. Nu ska vi fortsätta den. Vi ger aldrig upp. Ha en bra dag. Vad roligt att den här dagen är igång och rullar. Både för att vi firar någonting stort, men också för att det har gått åt mycket förberedelser. Och det känns som att det är en milstolpe också för Kerstin Hesselgren Akademin och det fortsatta arbetet för jämställdhet och demokrati. Joar Forssell heter jag och jag är programansvarig hos Kerstin Hesselgren Akademin. Nu så kommer jag att leda en panel som handlar om folkviljan och demokrati. Är folkviljan demokratisk? Och med mig så har jag två stycken experter på ämnet. Det ena är Hanna Gerdes som är folkrättsjurist och kommer att hjälpa oss att förstå de bitarna som handlar om mänskliga rättigheter och så vidare. Sen har vi också Olle Westberg som är känd för många och som kommer fokusera på det som handlar om institutioner och ramarna kan man säga kring demokratin. Och jag tänkte, det här är ju ett lite klurigt ämne, alltså vad som skiljer egentligen en ren folkvilja från det som kallas för liberal demokrati. Men jag tänkte börja med att rikta frågan till dig, Hanna. Du har ju lång erfarenhet av att ha jobbat för diskrimineringsombudsmannen, statsrådsberedningen, Försvarsmakten. Du har skrivit 7 böcker om mänskliga rättigheter. Och du måste ju ofta ställas inför publiker eller träffa människor som du behöver förklara det här för. Så att säga. Om du kan säga någonting bara grundläggande. Vad skiljer bara ren folkvilja från den liberala demokratin? Den liberala demokratin har ju liksom mänskliga rättigheter som grundplatta. Så det är ju liksom en förutsättning. Rättsstaten. Och ramar och vägg och golv och allting. Och det finns ju lite olika lagar i det där som är en del av att bygga upp den liberala demokratin. Diskrimineringslagstiftningen är en sån lagstiftning. Hur stark är den? Och behöver den stärkas? Är den tillräckligt stark idag? Vad tror du? Oj, en stor fråga. Alltså under de 20 år jag har jobbat med den så har ju den förändrats väldigt mycket. Den har stärkts väldigt mycket. Det har tillkommit nya diskrimineringsgrunder, det har tillkommit nya former av diskriminering, bland annat bristande tillgänglighet. Den har egentligen två delar. Den ena delen tar hand om liksom det individuella skyddet om man blir diskriminerad. Och den andra delen handlar mer om det förebyggande arbetet, den strukturella diskrimineringen. Så att, ja, den behöver absolut stärkas på många plan, men det är en teknisk diskussion, det skulle bara gå in i det då. Men jag tycker att ditt svar ändå sätter ljuset på att det här handlar om, för ibland i debatten kan det låta som att vi som bryr oss om mänskliga rättigheter är godhetsknarkare. Och ditt svar sätter ju egentligen fingret på att nej, men det här handlar inte om godhet, utan det handlar om handlar om rättsstaten. Och du måste få höra det där ibland, att men, du är bara godhetsknarkare, eller ni som håller på med de här frågorna. Hur svarar man på det? Vad är svaret? Jag blir egentligen full i skratt ibland. Ja. Jag brukar säga att det här är bland det mest egoistiska som finns med min egen del, med tanke på min egen bakgrund.
Alltså det som jag tänker att vi missar ibland är att vi lever i ett undantag i historien. Alltså tiden vi lever i är extraordinär på många sätt. Våld och förtryck mot kvinnor, våld och förtryck mot barn, våld och förtryck mot människor med mindre makt. Det är ju egentligen det som har varit liksom mer regel än undantag genom historien. Och vår kollektiva vilja att ändra det genom att ha det typ av skyddssystem vi har idag, det är ju någonting relativt nytt. Vi tittar just nu på till exempel det som händer i Afghanistan och vi blir otroligt upprörda över liksom islamismen, talibanerna. Men det som vi glömmer att det är en blinkning sen i historien som vi här på vår egen mark hade det största brottet mot mänskligheten som världen någonsin skådat. Det är liksom en blinkning sen i historien. Jag tänker för oss som är medelålders så våra mor- och farföräldrar levde ju under den här tiden och några av oss hade turen och våra mor- och farföräldrar överlevde. Och det jag tänker på i det är att man glömmer bort idag när man pratar om sådana saker som till exempel att man ska frånta vissa barn rätt att gå i skolan, rätten till utbildning till exempel, eller att man ska frånta vissa barn rätten till bostad, att man ska bräka och så vidare, att det är en blinkning sedan i historien som väldigt många sådana skeden skedde. Barn till exempel blev fråntagna sin rätt att gå i skola tillsammans med andra barn bara för att man hade till exempel judisk bakgrund. Barn blev fråntagna sin rätt till en skälig levnadsstandard för att deras föräldrar blev fråntagna sin rätt till arbete. Man fick inte längre praktisera sina yrken. Man fick inte röra sig fritt i den stad där man bodde. Man överhuvudtaget till slut, det vet ju alla som liksom, man tänker historiskt, men blev fråntagna den basala rätten till liv. Och det är ju kölvattnet av det här som det skapades ett rättssystem för att skydda dessa basala rättigheter. Så att, Jag tänker att den där biten är kanske ibland viktig att komma ihåg, för när vi diskuterar de här frågorna så tror man att det handlar om godhet eller inte. Och det är ju inte det det handlar om, utan det handlar ju om liksom, de grundläggande principerna för samhället. Och det där är väldigt intressant. Det är en reflektion jag gör är också att det finns många som väljer att se varje enskild fråga väldigt kliniskt. Och som inte sätter den i sitt historiska sammanhang. Men mänskliga rättigheter är ju inte någonting som bara finns, utan det har ju kommit av sitt historiska sammanhang, och det är därför som vi har behovet av att skydda de mänskliga rättigheterna och så vidare. Om du skulle ge vad mänskliga rättigheter är för någonting, vad är det för något? Ja, framförallt är det ju en maktbegränsning. Alltså det handlar ju om en begränsning av makt, vad staten eller det offentliga Sverige, när jag säger staten så menar jag inte bara riksdag och regering, jag menar kommuner, jag menar regioner, jag menar olika myndigheter, länsstyrelser och så vidare. Vad man inte får göra mot mig som individ och också delvis då vad man måste göra för mig som individ. Så det är ju det handlar om den här ständiga maktbegränsningen. Sen så är det så att ibland så verkar det, speciellt i politiska sammanhang kan det ju finnas en idé om att liksom, det handlar om åsikter bara, men det är ju inte det. Mänskliga rättigheter är ju juridiska ramverk. Sen så implementeras ju de ofta via olika former av politiska beslut, till exempel i kommuner. Och därför kan man ibland tro att det bara handlar om politik, men i slutändan när man ska titta var de här gränserna dras, då dras ju de i domstolar. Så då återgår det ju till att vara juridiken. Jag brukar prata om det som en 3-6-raket. Juridik, politik, juridik. Och du har egentligen, jag har tänkt fråga dig varför det är viktigt för den liberala demokratin, men det har du egentligen svarat på lite grann. Men du kanske vill utveckla det där med varför behöver demokratin de här ramarna? Varför är det ett sånt kärnvärde i den liberala demokratin? Därför att det är ju ett skydd mot majoritetens förtryck, helt enkelt. Alltså, man ska förenkla det. Det är ju en grundstomme för att också över tid veta att man kan värna att alla människor ska ha lika rättigheter och lika möjligheter, utan att bara för att jag till exempel inte tycker om hur någon klär sig, eller jag kanske inte tycker om hur någon ser ut, eller jag tycker inte om vilket språk någon talar. Det är inte det som ska avgöra i en demokrati vilka förutsättningar man ska få som människa. Och du har ju ägnat stora delar av ditt liv åt de här frågorna med mänskliga rättigheter och juridiken. Hur kommer det sig att ta banan som folkrättsjurist? Oj, ja, det är säkert massor med olika orsaker. Men alltså jag tror att jag väldigt tidigt insåg att jag på något sätt ville jobba med att försöka skapa ett samhälle där vi får så lika möjligheter som möjligt. Det här är också en missförstånd som ofta finns. Man verkar en del när man pratar om det här tror att det handlar om särskilda rättigheter. Rättigheter på undantag, men det handlar ju om exakt samma rättigheter som ska skapas och lika möjligheter för alla. För min egen del så tror jag att det handlade om att jag hade en period när jag var barn som var rätt tuff. När jag var 8 år gammal så kom jag ihåg att jag satt vid matbordet och jag ville inte gå till skolan. Det var en jättejobbig period.
Och då pratade jag med min mamma om det. Och då sa hon till mig, vet du Hanna, jag ska berätta för dig om min första dag i gymnasiet. För jag vet hur det känns att det är jobbigt att gå till skolan. Och då berättade hon hur hon hade suttit i ett klassrum. Och så plötsligt hade det kommit så här och knackat på bordet. Eller på väg, inte på bordet, utan knackat på dörren. Och då visade det sig att det var skolans rektor. Och han hade tagit med henne in på sitt ämbetsrum. Bjudit henne på te, börjat bläddra ett par papper. Och så såg hon att det var hennes betyg. Och så tittade han på henne och sa han så här. Jag ser att du har goda betyg, vad roligt. Vi tycker om att ha ambitiösa elever på den här skolan. Och sen tittade han ner i bordet och så mumlade han fram. Jag skulle vilja be dig om en sak. Jag skulle vilja be dig om att du inte berättar för någon om det här med att du är judinna. För om det kommer ut att vi tar emot judar på den här skolan så kommer den här skolan få ett jättedåligt rykte. Det här var 1967 i Polen, alltså ett år innan 1968. Och jag tänker att många kanske känner till 1968 i Polen, ett år då den lilla judiska minoritet som fanns kvar efter förintelsen till stor del lämnade. Men jag är född och uppvuxen här, så jag kommer ihåg att min mamma berättade det för mig. Då fick det mig att fundera på, vad betyder rätten till utbildning på lika villkor? Vad betyder religionsfrihet? Vad betyder alla människors lika värde? Och det är en av väldigt många orsaker till att jag sen började arbeta med de här frågorna. Det kan man verkligen förstå så, med den bakgrunden. Och, men också, jag tycker det är intressant här som du säger att när man diskuterar, ibland diskuterar man minoritetsrättigheter. Men det är inte minoritetsrättigheter, det är ju bara samma rättigheter som alla människor i en demokrati måste, ja, alla människor i hela världen såklart. Men som är självklart en del av demokratin och som vi vill att alla människor i hela världen ska få åtnjuta. Ja, jag brukar ju säga att till exempel diskrimineringslagen är bland de mest meritokratiska som finns. För den handlar ju inte om att man ska få vissa särskilda fördelar för att man kommer på grund av sitt kön till exempel, eller på grund av sin ålder, eller på grund av att man har en funktionsnedsättning. Utan det handlar ju faktiskt om att man inte ska bli bortsorterad, inte osakligt behandlad. Att man inte ska inte få ett arbete eller inte få en bostad eller inte ha möjlighet att ta rätt del av kulturen. Finns det rättighetslagstiftning idag som inte är tillräckligt stark? Finns det ett behov av att stärka det ytterligare i Sverige? Alltså du frågar en aktivist och MR-jurist, så jag skulle kunna hålla på typ en timme och prata om det. Ja, jag tycker det. Jag tycker framförallt att jag är ju en av de som tycker att det är bra att barnkonventionen har blivit lag i Sverige. Sen kan man ju fundera på om den blev det vid rätt tidpunkt, om man borde ha transformerat annan lagstiftning kanske innan och sådär. Men jag är glad att den blev det. Och jag ser ju gärna att så småningom, när vi har liksom med oss erfarenheterna från det här, att även till exempel konventioner om rättigheter för personer med funktionsnedsättning, att den också blir svensk lag till exempel. Sen tror jag vi behöver lite tid innan vi är där, men det finns ju liksom, vi behöver förstärka överhuvudtaget det svenska skyddet på många sätt. Tack så mycket. Det där tycker jag var, det är viktigt med medskick vad vi ska göra framöver också. Jag tänkte att vi ska gå vidare till dig, Olle Westberg. Du har ju varit riksdagsledamot, chefredaktör för Expressen, generalkonsul i New York, statlig utredare för maktutredning, statssekreterare, vd för Aktiefrämjandet. Och man kan säga att du har sett många olika delar av samhället genom din karriär. Och du har ett skäl till att du är här idag är att du har skrivit boken Den hotade demokratin, som just handlar om våra demokratiska institutioner. Och jag tänkte att du ska få ta en liten stund här och berätta om den och om hoten mot demokratin. Ja, som Joar säger så kom jag i maj med den här boken Den hotade demokratin. Och åtskilliga blev förvånade. Är verkligen den svenska demokratin hotad? Och svaret är ju snarast nej. Men en Novusundersökning för 2 år sedan visar att 59% av svenskarna anser att demokratin försvagats de senaste 10 åren. Samtidigt så har demokratin under de senaste 15 åren minskat över hela världen. Den ansedda amerikanska tankesmedjan Freedom House konstaterar att demokratin nu befinner sig i svår kris och att bara 4,5% av världens befolkning lever i full demokrati och att en tredjedel är starkt auktoritära stater. Svenskarna tillhör lyckligtvis de 4,5%. Den internationella minskningen beror inte på diktaturer eller militärkupper utan på att demokratiska val manipuleras, att pressfriheten minskar och just att minoriteternas ställning, som han har tagit upp, blir allt mer utsatt. Och vi ska vara medvetna om att de auktoritära regimerna i Ryssland, i Turkiet, i Ungern och Polen, de i Ungern och Polen, de hyllas ju av en del i Sverige.
alla de här har politiska partier som vunnit makten via legitima val och sen monterat ned den liberala demokratin inifrån. Det är alltså inte självklart att folkviljan i varje situation är demokratisk. När det gäller Ungern och Polen har det framförallt handlat om att skapa politisk kontroll över medierna. När Fidesz, partiet med Viktor Orbán, vunnit valet 2010 skapade man total kontroll över public service som blev en daglig megafon för regeringen. Dessutom vidgade man motsvarigheten till den svenska granskningsnämnden och gav den möjlighet att bötfälla alla medier och enskilda journalister som inte betraktades som opartiska. En likartad motion väcktes av en sverigedemokrat för ett år sedan i Sverige. Journalister som i Ungern påstås sprida osanning kan få 5 års fängelse. Donald Trump bedrev som president en opinionsbildning med medierna och enskilda journalister genom att dagligen twittra kring fake news. Den polske inrikesministern gav, när den nya regeringen där tillträtt, order om att namngivna journalister på public service skulle få sparken. Och totalt tvingades ungefär 300 journalister att sluta. Och den polska regeringen tog i slutet av förra året ett steg för att ta kontroll över lokala och regionala tidningar som ägts av bolaget Polsk Press. Ett statligt ägt oljebolag, kontrollerat av regeringen, har tagit över ägandet av 20 dagstidningar, 150 veckotidningar och 500 webbsajter, vilket skapat en propagandakanal. Och partitrogna i Ungern finns nu på topppositioner i Valmyndigheten, Åklagarämbetet, Centralbanken. Viktor Orbán bryter inte mot lagarna, utan han utnyttjar dem och tänjer demokratins spelregler. Och mot bakgrunden av vad som hänt i Ungern och Polen ska man komma ihåg att Sverige ligger tämligen öppet för liknande om vi skulle få en högernationalistisk populistisk majoritet. Speciellt för Sverige är att grundlagen är lättare att ändra än i nästan alla andra demokratier. En riksdagsmajoritet skulle alltså med en rösts majoritet kunna ta bort demokratiska inslag i grundlagen, och därefter så kan statsministern själv utlysa ett extraval, och sen kan grundlagsändringarna efter valet konfirmeras med en rösts majoritet i riksdagen. Det innebär att om den svenska opinionen är stark kan man ändra grundlagen på det sättet efter ett drygt halvår. Eftersom på andra områden så är också Finland en förebild. Och när det gäller grundlagen så ändras den där också med en rösts majoritet. Och sen inväntar man nästa ordinarie val. Och därefter så får ändringen konfirmeras med 2/3 majoritet. Det borde vara en förebild för Sverige. Vi borde inte vara det europeiska land där grundlagen lättast kan ändras. I Sverige så styrs de tre public service-företagen av förvaltningsstyrelsen, som tillsätter bolagens styrelser, vilka i sin tur utser cheferna. Och förvaltningsstyrelsen tillsätts av regeringen enligt praxis, tämligen oberoende, men bara enligt praxis. Det skulle vara möjligt för en regering att skapa direkt kontroll över public service. Och mot den bakgrunden så är det angeläget att grundlagsfästa public service oberoende. I USA så betyder domstolsväsendet mycket för hur politiken tillämpas. Presidenten utser federala domare och federala domstolar finns över i alla delstater. George W. Bush utsåg som president 62 federala domare. Barack Obama utsåg 55. Men Donald Trump lyckades utse 225. Och eftersom de sitter på livstid utsåg han konservativa unga domare som ska sitta på livstid. Både i Polen och Ungern så har regeringen utsett domare på politisk grund. Och rent teoretiskt skulle det vara möjligt också för en svensk regering. Regeringen utser ju styrelsen för Domstolsverket, som är en arbetsgivare och samordningsmyndighet för domstolsväsendet. Och även om regeringen inte kan styra enskilda domar är det regeringen som utser domare på alla nivåer. Och det är nödvändigt att garantera domstolarnas självständighet i grundlagen. Även om den svenska demokratin nu inte hotas så ligger den ändå öppen för allvarliga förändringar. Det vore därför ett skydd för demokratin att skärpa möjligheten till grundlagsändringar och skapa grundlagsskydd för public service och domstolsväsendet. Vi vet ju att Sverigedemokraterna ofta ser Ungern som en förebild. Flera tidigare ledande sverigedemokrater, Kent Ekeroth och Erik Almqvist, har flyttat till Ungern.
Peter Lundgren, EU-parlamentariker för SD, deklarerade i EU-valet 2019 att Ungern och Polen fått orättvis kritik. Och i Svenska Dagbladet inför EU-valet 2018 svarade Kerstin Winberg, då SD-ledamot i EU-parlamentet, på frågan om vem som skulle som är den politiska förebilden. Och hon sa Viktor Orbán. Han är precis den ledare jag skulle vilja ha i Sverige. Och Kent Ekeroth, som då hade en ledande ställning i partiet, kommenterade 2014 att Sverigedemokraterna vägrat släppa in Expressen på valvakan med att man inom sin tid ska stoppa medier. Och Linus Bylund, på den tiden pressansvarig och fortfarande central i partiet, twittrade 2016 om journalister: ni är och förblir denna nations fiende. Samma år försvarade Björn Söder i en radiodebatt den polska regeringens ingrepp mot public service och de fria medierna och sa att man måste förstå att det kanske behövs en omdaning av systemet, och det behövs också här i Sverige. Förra året så motionerade, som jag sa, en sverigedemokratisk ledamot i riksdagen om att pressstödet skulle upphöra och att partiernas och att partiska journalister ska kunna dömas till böter. Jimmie Åkesson sa i Expressen i förrgår att han inte sympatiserar med Ungern. Men när han på en journalistfråga efter 2018 års Almedalstal fick välja om han sympatiserade med Angela Merkel eller Viktor Orbán, då svarade han Orbán. Och, vilket är intressant, Sverigedemokraternas partisekreterare Richard Jomshof skrev för en del år sedan på Facebook någonting typiskt. Han skrev så här: eftersom Sverige inte är Ungern, och eftersom vi inte sitter i regeringsställning än, och eftersom media i Sverige inte fungerar som media i Ungern, är vi tvungna att anpassa oss efter den verklighet som råder här. Det innebär inte minst att vi måste anpassa vår retorik efter det rådande läget. Det där är en signal om verbal anpassning till saker idag. Och ett tecken på varför Jimmie Åkesson sa att han inte stödde Ungern längre. När det gäller Viktor Orbán så kan jag nu till sist här berätta att jag träffade honom på Liberal International i slutet på 90-talet. Han var vice ordförande i Liberal International. Och han kom till det där mötet från Oxford, där han studerat på ett stipendium från George Soros, som han just förföljer nu. Och Viktor Orbán var ju tidigare ordförande i det kommunistiska ungdomsförbundet under den sovjetiska ockupationen. Och när sen Fidesz, efter att som socialliberaler vunnit det första demokratiska valet i Ungern, men sen förlorat nästa val, ja, då lade han om hela inriktningen till högernationalism. Opportunism är kanske typisk för högernationalistiska populister. Kerstin Hesselgren, hon samarbetade över parti- och blockgränser, men det var under en helt annan tid. Hon var ju liberal och demokrat, så nu skulle hon säkert inte gjort det. Tusen tack för den inledningen, får jag säga, för att jag har en hel del frågor också, både till dig Olle och till dig Hanna. Men Olle, när man hör det här, du beskriver ju hur, en sak som du beskriver är hur stark regeringen är i förhållande till alla de här andra delarna av demokratin. Och då måste man nästan fråga, har vi maktdelning i Sverige ordentligt? Och hur ska man betrakta det där? Ja och nej, det är klart att det finns massa områden där riksdagen beslutar. Men riksdagen står ju oftast bakom regeringen, så det finns ju den möjligheten till samverkan, men då blir ju saker offentliga. Men sen finns det ju många områden, och det är ju just att det är ju till att börja med så här att en regering fattar ungefär 2000 beslut i månaden som inte går till riksdagen, och det är mycket att utse personer till styrelser och liknande. Och det gör ju att man kan skapa kontroll. Det var ju det jag nämnde när det gällde förvaltningsstiftelsen för public service till exempel. Men också när det gäller utse domare. Ja, och jag tänker att maktdelning är ju inte bara riksdagen och regeringen, även om det är en stor del av kärnan så att säga. Utan det handlar ju också om ett fritt domstolsväsende som du är inne på. Det handlar också om fria medier. Det är klart att det är också någon form av maktdelning att ha ett fritt näringsliv som är också och ett fritt civilsamhälle. Men jag undrar ändå lite kring det här med domstolsväsendet också, för du är ju inne på det. Hur skulle man kunna stärka domstolsväsendets självständighet? Ja, till att börja med så finns det alltså idag en domstolsnämnd, och när någon söker ett domstolsjobb så gör man det dit, och sen så
föreslår domstolsnämnden till regeringen vem de ska ta. Regeringen behöver inte ta det. Men det spelar då en viss roll med den här domstolsnämnden när det gäller vilka som ska bli domare. Men det är regeringen som utser domstolsnämnden. Så skulle den vilja förändra och skapa kontroll, ja då kan den utse en ny domstolsnämnd. Och sen så är det ju trots allt regeringen som bestämmer väldigt mycket. Och man kan ju säga att det finns ju en tendens, nämligen att ledamöter i högsta domstolen har i hög grad varit rättschefer i regeringskansliet tidigare. Och det är, de har ofta varit kunniga och så det är ingenting att säga om det. Men det innebär ju att det finns en sån möjlighet att styra också högsta domstolen. Det låter ju helt tokigt när man formulerar så här och sätter det i det här sammanhanget. På tal om att vi diskuterar att man ska sätta saker i sitt sammanhang. Varför har inte det här ändrats? Ja, det kan man fråga sig. Det är därför att man upplever ju inte att det är en hotad demokrati. Men det finns ju så många öppningar om vi skulle få ett helt annat politiskt läge. Det kanske är, det låter som ett område där liberaler kanske i framtiden kommer att säga att vi har varit naiva, som det så ofta uttrycks i debatten. Olle, en fråga till dig som, du har varit riksdagsledamot och du har arbetat i regeringen. Hur skulle du säga relationen mellan riksdag och regering, hur har den förändrats? Ja, jag vet inte, det har nog inte förändrats så väldigt annat än det att till exempel så är debatten i riksdagen mycket mindre uppmärksammad än den var förr. Jag menar, när man gjorde interpellationer som var lite tuffa, ja, då blev det ofta direkt sänt i tv och nästan alltid refererat i Aktuellt och Rapport och liknande. Men så är det inte längre, utan nu när man gör interpellationer, ja, då blir det något skriftligt svar från någon tjänsteman i regeringskansliet och så, det blir inte alls lika intressant. Men så där, det var ett ganska bra sätt att få en debatt kring sakfrågor förr. Och jag har faktiskt fått en väldigt bra fråga här från chatten. Så man, och det ska jag påminna om att om man vill delta i den här samtalet som vi har, så är det jättebra att skriva i chatten här så att vi får de frågorna till oss. Och den här frågan tror jag faktiskt går lite till båda. Att nu under pandemin har vi haft ganska stora undantag från våra normala mänskliga rättigheter. Och regeringen har ju fått rätt mycket makt, får man säga. Hur ska man se på det där som liberal och ja, i det här sammanhanget? Vill du börja? Ja, framförallt så bör man ju se att när man på olika sätt begränsar fri- och rättigheter, vilket har skett i väldigt stor utsträckning nu under pandemin, och vi kan ju ständigt ha en diskussion om det har varit proportionellt eller inte, så behöver det följa vissa, vad ska man säga, steg för att just var en del och göra det eftersom vi ändå lever under en rättsstat. Och en sån del är ju att när vi begränsar så måste vi kunna motivera det på olika sätt. Det kan vara till exempel hälsa och säkerhet. Det brukar ofta vara en motivering och det är den man har använt här till exempel. Eller begränsning av andras fri- och rättigheter. Så för det första måste det ske, men det måste också ske proportionellt. Det vill säga varje gång man inför någon typ av begränsning på rättigheter så behöver det vara proportionellt och man måste titta på, är det nödvändigt och är det lämpligt? Så man ska egentligen i varje enskilt fall ta den minst ingripande åtgärden. För det handlar ju om maktbegränsning, och vi går tillbaka till vad det här systemet handlar om. Så att staten, när staten går in och begränsar dina och mina rättigheter, då ska man ju försöka göra det i så liten utsträckning som möjligt för att värna så många rättigheter som möjligt. Det jag vill säga med det är ju att i det här fallet, jag menar, det är ju lätt att bedöma huruvida man har gått för långt eller inte har gjort tillräckligt. Men det handlar inte bara om rätten till liv, även om det är den rätten till hälsa och rätten till liv som har varit i fokus under pandemin. För det påverkar ju så många andra rättigheter. Vi valde att inte stänga skolorna till exempel. Många andra länder gjorde det. Varför då? Därför vi ansåg att barns rätt till utbildning är så pass fundamental att det hade varit för ingripande. Personligen skulle jag nog välja säga att jag har känt mig relativt stolt över Sverige under den här perioden, eftersom jag jobbar också en hel del internationellt. Därför vi har ju liksom i ett internationellt perspektiv varit rätt noga med att försöka hålla den här proportionaliteten och ha med den i diskussionen hela tiden. Jag vet inte om det besvarar frågan, men att man kan såklart begränsa fri- och rättigheter på olika sätt, men man kan inte göra det hur som helst. Och det är inte liksom bara upp till politisk snabb vilja så att säga, utan det behöver ske liksom i rätt ordning. Och det behöver framförallt ske i lag. Och det är en väldigt viktig del. Det är ju därför man också har stiftat massor med lagar, tillfälliga lagar och så vidare. För man kan inte bara göra det liksom baserat på åsikter, utan det måste vara lagar i botten för att kunna göra det.
Olle, du ska snart få ordet, men en följdfråga till dig, Hanna, för du är ju människorättsjurist, men det är också så att du jobbar med att utbilda och föreläsa om barnkonventionen, diskrimineringslagstiftningen. Och det är klart att pandemin måste ju ha slagit på dig väldigt hårt som företagare också. Och du har ju både då perspektiven från näringslivet, man säger, som företagare och som människorättsjurist. Har du funderat kring den där balansen, vilken inskränkning det har inneburit för dig som näringsidkare? Ja, alltså framförallt så skulle jag vilja säga att inte minst inom kultursektorn så har ju det varit otroligt. Alltså den har ju drabbats jättemycket. Jag har väl haft personligen, liksom, nu som du frågar för personligen, jag har ju liksom ställt om och digitaliserat mig själv. Och där har man ju det. Alltså som näringsidkare så behöver man ju tänka nytt hela tiden. Man behöver hitta nya. Så att jag menar, jag har ju kunnat fortsätta och det har gått. Jag har kunnat fortsätta göra det jag gör, kan man säga. Fast via såna här kameror istället. Jag brukar ha en mygga på mig, annars brukar jag vara bättre på att komma ihåg att den här ska vara nära munnen, så att säga. Men det har ju drabbat jättemycket. Jag vet inte, det kanske du har siffror på, hur många företag som har gått i konkurs under pandemin och så vidare. Och jag tycker att många av de här åtgärderna till exempel som har funnits, alltså jag har själv inte tagit del av någon av dem. Jag tittade lite på om det var någonting som skulle vara intressant för mig, men alltså de var alldeles för komplicerade och... Framförallt liksom mot de allra minsta företagen så var de ju inte ens aktuella. Liksom. Så att, jag vet inte om det besvarar din fråga, men det var en sidofråga. Definitivt ett svar. Olle, vad har du för reflektion kring det här med pandemin? Jag håller ju helt med Hanna. Jag har kan inte fördjupa alls det hon har sagt, utan håller helt med. Men jag får reflektioner bara på det här när du nämner coronan. Det ena är att under coronatiden så har ju framtidstron blivit ännu sämre i Sverige. Och vi vet ju internationellt sett att dålig framtidstro, det gynnar de populistiska partierna. De som röstade på Trump till exempel hade i hög grad låg framtidstro. Och inte främst då av klimatskäl. Men sen är det en annan sak när det gäller riksdagen och pandemin. Och det var ju att under riksdagen, ja då blev ni bara ett 50-tal i riksdagen. Som då skulle rösta, för att ni sitter ju så tätt normalt. Det innebär att det då inte skulle bli någon skillnad om alla var där, eller om det bara var 50, några stycken från vissa partier. Och det säger ju något om att man nu ser på riksdagsledamöterna som enbart partirepresentanter, inte som individuella representanter. Så att det är ett tecken på det, och så är det ju, det har ju förändrats, och vi har dessutom ett internationellt sett ganska dåligt personvalssystem i Sverige. Det kan man verkligen hålla med om, att vi skulle behöva mer inslag av personval, tror jag. Det tror jag också. En angränsande fråga till det här är ju, för Hanna, du är inne på att det behöver göras mer ett process och det behöver göras mer lag och så vidare. En konstitutionsdomstol eller en domstol som skyddar lagarna också. Hur ser ni på det? Är det någonting som vi behöver för att skydda demokratin? Jag bara tittar på, vad håller ni liberalerna på med? Eller vi liberalerna? Nej, men precis, det här har ju varit en fråga som liberalerna har drivit väldigt länge. Så att, jag vet inte, det har varit tyst om den ett tag. Så att, jag vet inte om jag borde ställa tillbaka den frågan till dig, Joar, kanske. Jag och liberalerna tycker fortfarande att det behövs en konstitutionsdomstol. Jag tror att det är viktigt. Men håller ni båda med om det? Eller är det för alarmistiskt? Nej, det är ju ett sätt att få kontroll. Jag menar, om man gör en sån här sak som jag sa, nämligen att man i grundlagen skriver in att public service har rätt till oberoende och sen fattas det beslut, ja då måste det ju prövas någonstans. Och det är ju då i en konstitutionsdomstol. Och man kan ju se vad som hände i Polen. Att de kom igång med det här med domstolar, det berodde ju just på konstitutionsdomstolen som de ville ändra, eftersom den nya regeringen först blev kritiserad eller fälld av konstitutionsdomstolen som de hade. Vi har fått en följdfråga kring det här med pandemin, och i Sverige har vi ju ganska långtgående befogenheter för statsmakten i krigstillstånd. Och det är naturligt, det är många länder som har det, inga konstigheter så. Men nu är vi i ett läge där många antagonistiska hot kanske agerar på ett sätt där vi inte hamnar i krigstillstånd, utan vi befinner oss i ett gråzonsläge där vi inte kan aktivera den lagstiftningen, eller det är i alla fall svårare. Pandemin har kommit upp som ett exempel på något som kan innebära en stor kris eller en stor anspänning på samhället, men som också sker i fredstid eller inte i krigstid. Hur ska man till exempel kunna använda undantagstillstånd
samexistens i fredstid, det som finns om vi befinner oss i krigstid. Hur ser ni på, det är den frågan som har kommit här, hur ser ni på det? Hur jag ser på undantagstillstånd? Jag föddes under ett undantagstillstånd, tänkte jag säga. Men, tycker ni att man, de lagarna som vi har för att hantera hot som har funnits i kanske mer i svunna tider, eller så hot som de har tagit sig uttryck på ett sätt i svunna tider som de kanske inte tar sig uttryck idag, och kopplat också till pandemin, går det att tänka sig att använda ganska långtgående lagstiftning också i fredstid för antagonistisk hot eller för pandemin till exempel? Jag tänker så här, jag kanske inte kan svara på just undantagstillstånd som exempel, men jag tror att alla lagar behöver anpassas liksom i den mån det behövs till sin tid. Ett exempel är ju allt det hat och hot som finns på nätet idag. Det där har ju varit en jättefråga under de senaste åren, och liksom finns den lagstiftning som finns idag, är den tillräcklig? Vi har ju en situation idag som är superproblematisk. Jag läste senast igår i tidningen om en av våra egna, en liberalt kommunalråd som nu lämnar sin post på grund av hat och hot, läste jag om. Och det där är ju supervanligt. Jag jobbar ju mycket med olika former av människorättsorganisationer, och det här är ju kanske den absolut vanligaste frågan som kommer upp. Att man känner att det leder till mycket självcensur just nu. Folk vågar inte stå så här framför kameran och prata om de här frågorna, därför att man känner att man riskerar så pass mycket. Och där behöver man ju såklart titta på, okej, den lagstiftning vi har haft förut, vad innebär den i en ny tid på nätet? Och på samma sätt tänker jag då, för att gå tillbaka till din fråga, självklart behöver vi ju ta hänsyn till att det krigsföring idag sker på ett annat sätt, till exempel. Vi kanske tänker traditionell krigsföring, du vet, med gevär, men idag så sker den mycket på internet. Det är cyberkrigsföring. Har vi anpassat lagstiftningen till den? Alltså, så att självklart behöver man ju hela tiden anpassa lagstiftning till att vara aktuell i den tid man lever. Men det är inte samma sak som att snabbt ändra lagar för att uppnå ett visst politiskt syfte. För den här trögheten som finns ändå i lagstiftningsapparaten, den är ju bra. Det är ju den som skyddar just de grundläggande rättigheterna. Så att, jag vet inte om det var ett svar, men jag undvek att prata om undantagstillstånd. Ja, men det är ett jättebra svar. Olle vill komma in också. Just undantagslagen, det har vi ju inte någonting särskilt starkt i Sverige. Nej. Men vi vet ju att i auktoritära stater så använder man väldigt ofta undantagslagen. Men det som Hanna tog upp där med hoten och hatet mot politiker, det är ju väldigt centralt. Vi gjorde en undersökning om det i demokratiutredningen som jag ledde, och den visade att det var ett väsentligt skäl för att många kvinnor inte ställde upp till omval eller till och med lämnade kommunala församlingar, därför att de blivit hotade. Kvinnor blir i högre grad hotade än män, och det spelar alltså en stor roll för jämställdheten, och det är ju viktigt denna dag. Tusen tack, och den här sista frågan kommer vara en, om man vill veta mer och tänka mer kring den här frågan och höra mer och ställa fler frågor, så kommer nästa panel handla om just hoten mot den liberala demokratin, som är både om desinformation och polarisering och andra hot. Jag tänkte ändå avsluta med en fråga till er, och det är helt enkelt rubriken för det här samtalet. Är folkviljan demokratisk? Vad säger du? Ja, alltså, jag sa så här, jag kommer passa den här till Olle då, för det är mer filosofisk och statsvetenskaplig fråga än juridisk. Men man kan väl säga så här att den liberala demokratin, den förutsätter, som vi var inne på förut, att mänskliga rättigheter är liksom både ramarna och bottenplattan. Så att det handlar ju inte bara om liksom majoritetens vilja, utan det handlar ju också om det här väldigt grundläggande lagskyddet. Så kan du utveckla lite om det demokratiskt. Det kom en bok från en professor på Harvard för några år sedan som heter The People versus Democracy. Mm. Och det finns ju, vi ska ju komma ihåg att populistiska, nationalistiska, utlänningsfientliga partier är i många länder väldigt stora. Vi har ju haft exempel på inskränkningar av demokratin som just berott på att den typen av partier fått ett kraftigt stöd. Därför så, det är därför det är viktigt med just att de mänskliga rättigheterna är ordentligt grundlagsfästa och inte kan ändras av en enkel majoritet i parlamentet. Vi ska ju veta att majoriteten inte är en garant för demokrati. Jag menar, Hitler, han fick i och för sig inte en egen majoritet, men han hade över 30% och fick sedan stöd från det högerkonservativa partiet i Tyskland.
och blev på det sättet förbundskansler. Så att vi ska veta att här finns en risk. Stort tack, och det är väl verkligen så, det tar jag med mig från det här samtalet, att historien är i ständig rörelse och vi ska lära oss av den, men vi behöver också skydda demokratin om vi vill att den ska vara stabil i, även för framtiden. Och jag tänker att det har säkert många också andra fått med sig här som har lyssnat på det här samtalet. Tack till er som har lyssnat på det här, den här panelen. Tack till er som deltog. Ett stort, stort tack. Och stanna kvar. Vi tar en liten paus och sen så kommer vi tillbaka med en ny panel som då handlar om hoten mot den liberala demokratin, desinformation och polarisering. Tusen tack för att ni ville komma hit.
Sådär, och nu hoppas jag att ni som följer den här spännande sändningen från Kerstin Hesselgren-dagen har hunnit hämta en kaffe eller någonting annat och fortsätter titta på den här spännande panelen. Nu ska vi börja prata om hoten mot den liberala demokratin, desinformation och polarisering. Det är ju och extremism, det är ju ett ämne som inte nog kan diskuteras och inte nog kan understrykas hur viktigt det är om vi vill skydda demokratin. Och vi har en rätt spännande panel, får jag säga. Det är nästan lite bländande att få stå här med er och med Cecilia Malmström som sen kommer vara med på länk. Med mig här så har jag Åsa Wickfors som är professor i teoretisk filosofi. Och jag har Daniel Pohl som är vd på Expo. Men jag tänkte börja med dig, Åsa. Och vill du ge en liten inflygning till det här från ditt perspektiv? Jag tänker att du har i mycket hög grad debatterat och skrivit om och tänkt kring såklart faktaresistens och desinformation. Varsågod. Ja, den lilla inflygningen kan väl vara då att det var ju just de här frågorna om faktaresistens och desinformation som jag gick igång på först när jag skrev min första populärvetenskapliga bok, Alternativa fakta. Och det var ju i reaktion på den politiska utvecklingen i världen under 2016 som jag skrev den där boken. Jag skulle ju aldrig skrivit populärvetenskap annars, tror jag. Och det som hände var ju dels naturligtvis Brexit-valet i Storbritannien som präglades av så mycket desinformation. Och även riktade påverkanskampanjer om. Men det var också förstås det som hände i USA under hösten 2016 när Trump valdes till president och det spreds otroligt mycket desinformation som enligt vissa forskare också påverkade valutgången då. Sen var det ju också en president som inte brydde sig om sanningen och det gjorde mig väldigt upprörd och orolig för den amerikanska demokratin. Och det är ju en oro som visade sig vara väldigt befogad då, det vet vi nu 4 år senare. Men vad jag inte skrev så mycket om i den första boken var just precis vad är det egentligen för samband mellan kunskap och demokrati? Varför hänger de ihop? För det är ju inte uppenbart, jag menar, en vanligt sätt att beskriva demokratin är ju att säga att det handlar om folkviljan, om majoritetsbeslut och sådär. Vad har kunskap med det att göra? Och det finns ju också forskare och opinionsbildare som är ute och säger nu också det där är ett misstag att tro att sanningen är liksom viktig för demokratin. Utan demokratin handlar om att vilja, inte om att veta. Och jag tänkte att det där är fel. Visst, demokratin handlar om att vilja, men vad man vill beror på vad man vet. Så om du försöker frikoppla dem där så kan det bli väldigt, väldigt farligt. Då. Det kan bli farligt på olika sätt. Så jag tänkte det är nog värt att gå in i det här lite grann och verkligen titta på varför utgör kunskapen en förutsättning för demokratin. Och jag tänkte här då nämna 4 sätt varpå kunskapen utgör en förutsättning och varpå desinformationen kan, på vilka sätt desinformationen kan skada demokratin då. Och det mest grundläggande har ju bara det här att göra med det här med väljarpåverkan. Det vill säga man kan påverka hur människor röstar genom att sprida falska påståenden om samhället, om vetenskap, om andra politiker, om vad man själv har gjort och vad man själv avser göra. Det finns en massa sån desinformation som man kan använda för att påverka hur folk röstar. Och då kan man invända, om man har den här liksom folkviljebilden, mycket av demokratin kan man ju invända då och säga men det spelar väl ingen roll, så länge folk röstar som de vill så är väl allting gott och väl. Men det är inte så enkelt, för att hur man väljer att rösta beror just på vad man tror om världen. Vad du tror om samhället, om du tror att arbetslösheten går upp eller ner, det spelar roll när du ska bedöma en politikers arbete till exempel. Om du tror att brottslingen ökar eller minskar, det spelar roll. Men också vad du tror att de här politikerna har gjort och vad de avser göra. Och statsvetare pratar ju om det här med, som väljare har vi 2 väldigt viktiga uppgifter. Vi har uppgiften att ge mandat, det vill säga ge makt för att styra, och att utkräva ansvar. Och båda de uppgifterna kräver kunskap. Och det är det här statsvetare kallar upplyst förståelse som är så helt centralt. Och det är liksom inte någon slags ornament eller utsmyckning av demokratin, utan det ligger i demokratins kärna. Utan upplyst förståelse så har vi inte en demokrati, enligt de flesta statsvetare. Så det är det första, liksom, att desinformationen kan försvaga väljarnas makt, helt enkelt.
på ett sätt som är farligt. Och sen hur systemskadligt det blir, det kan innebära att demokratin fungerar sämre, men hur systemskadligt det sen blir, det beror ju på vilka politiker som utnyttjar den här möjligheten att manipulera väljarna, hur pass långt ut på olika ytterkanter man kan komma med hjälp av den här typen av desinformation. Jag ska väl säga att det beror också på valsystemet. Det amerikanska valsystemet är betydligt mer sårbart, för de har den här situationer att antalet elektorsröster i en stat avgör, och där är det the winner takes it all, så att där kan små marginaler på 10 000 röster avgöra detta jättelandsval, och så kan inte riktigt ske i Sverige, så vi är mindre sårbara än USA vad det gäller direkt som väljarpåverkan genom fejkade nyheter. Men det finns andra skador som vi också är väldigt sårbara för. Det andra som desinformation gör, det var alltså det första, påverkar bara hur vi röstar på ett rätt direkt sätt. Det andra som desinformationen kan medföra är ökad oenighet, och där hänger det här med faktaresistens samman med det här, därför att politiska beslut av alla slag, vilken syn man har på hur politikerna ska agera, beror återigen på dels vad man värderar, vilka mål man tycker att politikerna ska sträva mot, men också på vad man tror om världen. Och man vet ju det, forskare som tittar på det här, är att sån här policy oenighet, när vi är oeniga om policy, om politiska vägar framåt, så bottnar den ofta i faktaoenighet. Därför ofta är det så att ytterst så har vi ganska liknande värderingar om många saker, till exempel om huruvida det är bra att ha en välfungerande sjukvård eller inte, det vill väl de flesta, eller att samhället ska vara tryggt och sådär. Så faktaoenigheten driver den politiska oenigheten, och är faktaoenigheten tillräckligt stor, då kan man få en politisk oenighet som blir ohanterlig, eller svårhanterlig i alla fall. Och då får man ett mindre välfungerande politiskt samtal, det riskerar att leda till dåliga politiska beslut, för ett politiskt beslut som inte är baserat på basis av fakta är aldrig bra. Och det minskar också viljan att kompromissa, och det här med kompromissen är ju helt centralt för en demokrati. För hela poängen med demokratin är just, vi tycker olika, vi vill olika saker, men vi måste ändå leva tillsammans, och då måste vi hitta sätt att kompromissa och göra detta. Och det är extremt viktigt att vi inte är så oeniga att vi inte kan hitta en vägen fram till en kompromiss. Så det andra, nu går jag liksom i ökande farlighetsgrad här då, så att säga. Och det tredje här som jag vill nämna då är, och kopplat till det här med ökad oenighet, det är en ökad antagonism då. Där det inte bara handlar om oenighet, utan det handlar om att man ser den andra sidan som, inte som meningsmotståndare, utan som fiender. Och det här är kopplat till det här med polarisering, när man pratar om känslomässig polarisering. Så hur känner du inför dem som står på den andra sidan politiskt? Och man ser ju till exempel i USA att det har ju gått i taket, den känslomässiga polariseringen där, som man började mäta tidigt 60-tal, har det aldrig varit så extremt. Och den ökar också i Sverige, den känslomässiga polariseringen. Och desinformationen är extremt viktig för att driva på den här, för man utmålar andra sidan som en fiende och som ond. Och sen slutligen vill jag, och här spelar konspirationsteorin en väldigt stor roll i den här antagonismen. Man utpekar en hemlig elit som om själva verket styr samhället. Och jag vill avsluta bara med att nämna en ytterligare skada som desinformationen kan göra. Och det är att driva på bilden av samhället som i en enorm samhällskris. Och det har man forskare tittat på, hur populister och vänster- och högerpopulister använder sig av krisen för att nedmontera demokratins fri- och rättigheter som vi pratade om här förut. Och då är det extremt viktigt om man ska sprida bilden av något som inte bara är ett litet samhällsproblem, utan det ska upphöjas från att vara ett samhällsproblem, om det har med integration eller arbetslöshet eller vad det är att göra, till att bli en samhällskris. Vi står inför en samhällskollaps. Då krävs desinformationen. Och den typen av desinformation är ju väldigt, väldigt central i högernationalistisk, populistisk propaganda som vi ser mycket av nu. Stort tack. Och dina sista ord här är ju en perfekt brygga över till Daniel, som jag tänker att du ska få berätta någonting om just polariseringen och extremismen i Sverige. Hur ser den ut? Du kan väl ge en liten inflygning över den också. Jag fortsätter bara här på Åsas. Det kändes som att det var liksom så kapitel naturligt. Två här. Ungefär, så får se om jag svarar på alla dina frågor, men vi har ju tid att prata sen också. Vi befinner oss ju just nu i det som FN och Världshälsoorganisationen har valt att kalla för en infodemi. Graden av konspirationsteorier och falska påståenden har
troligtvis aldrig varit så stor, så hög som den just nu är i mänsklighetens historia. Pandemier sprider rädsla, oro, historiskt sett konspirationsteorier. Men i en digital era fördubblas, tiodubblas den mängden. Jag tror alla som tittar på det här, alla i det här rummet skulle kunna liksom nämna en eller två eller tre galna, tokiga konspirationsteorier kring pandemin. Det betyder inte att vi tror på dem, men det betyder att de liksom sipprar ner över oss som ett sånt här tunt regn som gör att du går ute och tänker, här regnar det inte, och kommer in och märker att du är genomvåt. Det bara finns där hela tiden. Och en faktor till detta är förstås att människor är oroliga. Man är rädd. Det är läskigt det här att stoppa in en spruta i armen. Viruset är osynligt. Vi kan inte skriva in ett virus i traditionella sätt för oss människor och liksom bygga berättelser om ont och gott och hur vi ska vinna strider. Det här är en osynlig fiende. Den drivs på av aktiva desinformationskampanjer från auktoritära stater som ser en chans att liksom ytterligare spä på polarisering och antagonism i väst. Och vi ser den här infodemin spridas för att det faktiskt finns konspirationsteoretiker och en konspirationistisk politisk miljö som tar chansen i den här tiden. Den här politiska miljön, den har funnits där länge. Den har varit fylld av liksom alternativa helare, schamaner, alla tänkbara typer som liksom löser hälsa och allt annat som egentligen borde luta sig mot fakta och forskning på egen hand. Och man är präglad av den här idén att världen styrs av någon slags hemligt sällskap i grund och botten och att inget av det etablerade går att lita på. Historiskt har den här miljön och de här idéerna liksom flytit runt, krokat in i olika politiska miljöer, olika frågor. Under slutet av 90-talet såg vi den dras och liksom vegeteras mot vänstern och hela antiglobaliseringsrörelsen. Då fick vi ett problem med antisemitismen inom vänstern som plötsligt började plocka upp, delvis för att de här kom. Nu är de inte där. De har tagit liksom krokat arm med extremhögern. Och det har gett ytterhögern liksom en helt ny kraft och en helt ny tendens att i mycket större grad använda sig av konspirationstänkandet och konspirationsretoriken som ett politiskt vapen. Vi ser det här runt om i Europa i de här anti-lockdown-protesterna. Det finns förstås goda skäl att vara kritisk. Vi hörde det tidigare idag till att vi faktiskt monterar ner grundläggande rättigheter i hanteringen av pandemin. Men när de här grupperna protesterar så är det ju inte någon slags sådan saklig kritik det handlar om, utan man föreställer sig att det här är en konspiration liksom mot hela universum, bokstavligt talat, för att citera en av de ledande personerna i Sverige. De här protesterna har vi sett i Frankrike, USA, Storbritannien, Tyskland. De har blivit våldsamma. I Berlin stormades parlamentet. Väldigt likt det som hände i Kapitolium. Vi ser det i den så kallade QAnon-rörelsen i USA. En galen konspirationsteori som liksom målar upp den politiska eliten som ett hemligt nätverk av satanistiska pedofiler som ska räddas av Donald Trump, som är utsänd av Gud. Det var de som stod i första ledet när Kapitolium stormades i början av året. Vi ser det liksom bli politik på riktigt när Donald Trump hanterar sin valförlust med en liksom planerad och väl förankrad strategi om att påstå att valet är riggat och stulet. En konspirationsteori som har satt sig i betydande delar av det republikanska partiet, i den liksom ledande demokratin i väst som vi lutar oss emot och tittar på och tar inspiration emot, så har vi ett av två partier där betydande delar av partiet just nu utgår ifrån en grandios lögn. Så under de senaste, liksom, ja, men sen Åsa började med sin bok ungefär, så har vi sett de här tendenserna, och pandemin har liksom skjutsat in det här in i mainstream på ett sätt som vi inte har sett tidigare. Det kommer vi att behöva leva med som det ser ut
idag. Och jag tror att vi når också snart en ny nivå. Två amerikanska statsvetare skrev nyligen en bok där de liksom talar om en ny form av konspirationsteoretiker. Att den gamla tidens konspirationsteoretiker, de gick till arkiven. De letade efter dokument som de kunde vifta med och säga, här har vi ett litet bevis för att jag har rätt. De som förnekade förintelsen, vad gjorde de? Men de gick ner i små detaljer och hittade någon liksom historiskt dokument som antydde att kanske fanns det någon liten del av den här liksom forskningen om förintelsen som inte är sann, bla bla bla. Vi är vana vid dem. Nu framförs konspirationsteorierna inte på det sättet. De viftar inte med sina papper. De upprepar lögnen. De upprepar lögnen till den grad att du behöver inte längre bevisa din, så att säga, konspirationsteori. Och det här skapar liksom ytterligare en nivå av antagonism. Där du liksom låser dig i sociala, mentala, liksom politiska rum. Som i princip gör det omöjligt att göra demokrati. För demokratin bygger ju på att vi någonstans ska kunna komma överens om att vi ändå inte är överens. Vi ska kunna argumentera. Vi ska kunna samtala. Vi ska kunna kompromissa. Men den här typen av polarisering där liksom konspirationsteorierna inte ens försöker framställas med någon form av bevis på handen. Då är vi inne i ett sammanhang där det inte ens går. Där demokratins själva livsnerv, samtalet, debatten, diskussionen, klipps av. Jag tror att vi behöver vara medvetna om att konspirationsteoretikerna, de tillgodoser ganska grundläggande mänskliga behov. Vi som människor, vi ser mönster. Vi tittar upp mot stjärnhimlen och så har vi bara svårt att acceptera att stjärnorna liksom bara hänger där. Vi ritar små figurer och kommer på att de betyder någonting. Vi vill att saker ska hänga ihop. Vår hjärna har svårt att acceptera slumpen. Vi vill att det ska finnas en mening bakom saker. Det har religionerna löst åt oss. De är berättelser om att det finns en plan för allting i slutändan. Fast vi vet ju egentligen att det inte gör det. Konspirationsteorierna, de liksom tillgodoser de här ganska grundläggande mänskliga beteendemönstren som vi har. De flesta av oss ramlar inte in i det, för vi är fostrade in i något annat. Vi är fostrade in i det som du pratar om, det här ett kunskapssamhälle där vi lär oss att socialiseras in, att lita på de liksom kunskapsproducerande institutioner som finns. Det är ganska tydligt att det finns två demografiska liksom grupper som i allra högsta grad, som är de som i störst grad söker sig till den här konspirationsteoretiska tankevärlden. Det ena, det är de som har hamnat utanför samhället. De som inte litar på myndigheter, de som inte litar på politikerna, de som inte känner att det här samhället är till för dem. Och det är kanske ganska väntat. Men vi ser också en ganska tydlig trend där det snarare liksom, vi också ser en ny typ av grupp kliva in i de här anti-lockdown-protesterna. Och det är liksom, vad ska vi kalla dem? De amerikanska medelklass-yoga-mammorna. Alltså personer som är så nästan liksom så upptagna av en slags perverterad individualism och konsumentmakt som gör att jag som individ, jag kan ställa mig över allt. Min läkare säger en sak, men här på YouTube står det något annat. Och det är upp till mig att välja. Och den hyperindividualismen kopplar också loss bort människor från liksom samhällsväven, från det demokratiska samhällets liksom system och nätverk som vi andra håller oss i. Och jag tror att där finns den grundläggande liksom politiska utmaningen här. Att få människor att koppla upp sig och känna tillhörighet till någonting större som präglas av de faktorer som Åsa bland annat nämnde. Så. Stort tack. Och nu ska vi, innan vi går in på panelen, så ska vi också se ifall Cecilia Malmström är med oss på länk. Cecilia är ju
bland annat ska jag säga tidigare EU-kommissionär, statsråd, årets svensk i världen 2019. Och vi ska se ifall länken funkar här. Jag tänkte att Cecilia skulle få säga någonting om, ha det här perspektivet, det lite mer utåtblickande internationella perspektivet. Hur ser det här ut? Känner du igen det som du hör här från hur det ser ut i andra delar av världen med polarisering, desinformation, extremism? Cecilia, varsågod. Ja, hej på er. Jag ser och hör er jättebra. Jag hoppas att ni hör mig. Det gör vi. Ingen reaktion? Det gör ni, vad bra. Då så. Ja, då ska jag fortsätta. Tack så jättemycket Daniel och Åsa för intressanta inlägg. Det är ju sorgligt egentligen att prata om så här tråkiga ämnen när vi egentligen ska fira demokrati idag. Men läget är ju väldigt dystert. Och demokratin globalt har tagit oerhört mycket stryk under pandemin och förstärkt redan existerande antidemokratiska tendenser som ni har pekat på. Över 100 länder har infört någon form av undantagstillstånd under pandemin. Dekret, begränsningar i press- och yttrandefrihet, förbud mot att ifrågasätta och så vidare. Och bara några exempel. Serbien, presidenten styrde under lång tid med dekret som gav honom obegränsad makt. I Filippinerna beordrade president Duterte militären att skjuta skarpt mot de som trotsade utegångsförbudet. El Salvador, där genomdrev presidenten en lag som upphävde alla grundlagsskyddade rättigheter tillfälligt i pandemins namn. Myanmar fortsatte och eskalerade den etniska rensningen av Rohingya-minoriteten. Kambodja utfördade envåldshärskaren Hun Sen ett dekret som gav honom helt obegränsad makt, vilket var helt onödigt, för det hade han redan innan pandemin. I flera länder i Mellanöstern så förbjöd man tidningar med motiveringen att de kunde sprida viruset genom pappret i tidningarna. Så uppfinningsrikedomen var hög och listan väldigt lång. Ifrågasättandet av vetenskap ledde ju till att vaccinationen försenades i väldigt många länder. Brasilien, USA, Tanzania är bara några. Och demokratin har gått kraftigt tillbaka i många delar av världen. Jag tror Olle sa det inledningsvis på det här seminariet att inte på 20 år, 15 eller 20, det går lite hur man räknar, men säg 15 så är vi försiktiga, har så få människor levt i demokratier som idag. Och även länder som var auktoritära långt innan pandemin har ju förstärkt det i skuggan av corona så att säga. Jag hoppas att folk inte skulle märka det så mycket. Det tydligaste exemplet är ju Kina, där magkänslan när viruset bröt ut var att förneka. Läkare som larmade försvann. Sen var det drakoniska inlåsningslagar och det följde sedan av säkerhetslagarna i Hongkong, en förstärkt övervakning av människor generellt, ett eskalerande förtryck av uigurerna och den så kallade vargdiplomati som gör att till exempel ambassadören i Sverige hotar riksdagsledamöter, journalister, forskare om de på olika sätt uttalar sig på ett sätt som Kina inte tycker är bekvämt. Och det ser vi i flera länder. Det här är medveten vargdiplomatistrategi från Peking. Och man har också vägrat att fullt ut samarbeta med WHO angående ursprunget av viruset och sprider också väldigt mycket desinformation om hur det kom upp och insinuerar att det kanske var snarare ett laboratorium i USA där det läckte ut och så vidare. Ryssland, där ser vi vad som har hänt. Det är val där om 10 dagar. Det är nästan ingen som talar om det valet därför att ingen någonstans i världen tror att det är ett val som kommer att bedrivas enligt rättvisa principer. Stora delar av oppositionen är ju inlåst eller har drivits från landet. Och där bedrivs också kraftig desinformation, vi kan återkomma till det kanske, inte minst nu gentemot det tyska valet som sker den 26 september, när man ser en otrolig ökning av ryska nättroll och desinformation och spridning av konspirationsteorier som har till mångt och mycket sitt ursprung i Ryssland. Vitryssland, ser vi vad som händer där, tortyr, förtryck, fängslande. Man tvingade ner ett plan på ett sätt som man inte har sett i modern tid någonsin. Och nu bussar man utsatta människor, flyktingar, till gränsen i Polen och i Baltikum för att skapa destabilitet i de här länderna och för att liksom skapa intern oro. Och sen kan vi förstås nämna talibanstyret och det vet vi inte riktigt vad det kommer innebära ännu, men det kommer inte bli bra för kvinnor, flickor och respekten för mänskliga rättigheter.
Och det här är väldigt oroväckande, för det är en utveckling som förstärktes av pandemin, men som var stark redan innan. Vi var så förhoppningsfulla för 20 år sedan när Fukuyama pratade om demokratins seger och liberalismens vinst, och vi skulle liksom gå in i en ny era. Muren hade fallit, EU höll på att enas, och det fanns en väldig framtidsoptimism. Och idag har mycket av detta gått tillbaka. Inom EU har vi två länder som systematiskt nedmonterat det fria rättsväsendet. Man inskränker den akademiska friheten, man inskränker mediefriheten, man bedriver hetsjakt på hbtq-personer, och man skriver om läroplaner så att det ska passa den sittande regeringen i de här länderna. I Ungern kunde man stundtals få fängelse om man kritiserade regeringens coronastrategi. Enligt ett forskningsinstitut som finns här i Göteborg, Vidim, Variants of Democracy, så är Ungern inte längre en demokrati, och Polen är på väg åt samma håll. Och skulle de här länderna söka medlemskap i EU då, skulle de antagligen inte bli accepterade. Och det här är oerhört sorglig utveckling. Mitt i EU händer detta. Och jag har ju famlat i flera år försöka komma åt detta. Flera enskilda lagar har tagits till EU-domstolen, och det har lett till marginella förändringar, men ingenting egentligen substantiellt. Men nu har man i alla fall börjat utdöma böter för lagtrots mot EU-domstolen, och EU-kommissionen undanhåller både Polen och Ungern den del av återhämtningsfonden som de skulle ha, med motiveringen att man inte kan se att de här pengarna ska användas på ett rätt sätt och att rättsväsendet inte fungerar och så vidare. Vi får se hur länge det här håller, men det är första gången man verkligen vågar ta den här typen av beslut, och det verkar finnas en otålighet också bland andra medlemsländer att du får det snart vara nu. Samtidigt positivt så är de här två länderna, Ungern och Polen, så i nästan alla stora städer, och det här illustrerar ju väldigt mycket skillnad mellan stad och land och kunskap, som ni har varit inne på lite grann också. Nästan alla stora städer, såväl Polen och Ungern, så styr oppositionen som borgmästare. Och borgmästare har ganska mycket makt i de här länderna. Och de organiserar sig nu och försöker hitta gemensamma kandidater för att utmana när det är parlamentsval nästa år i båda de här länderna. Och de behöver naturligtvis stöd från omvärlden och det politiska samhället. Det är många systerpartier som det handlar där, inte minst för oss liberaler. Och det är viktigt att EU äntligen sätter ner fötterna här. Men man behöver göra mer om EU ska vara trovärdig i kampen mot kampen för demokrati och mänskliga rättigheter och rättsstaten. Så måste man också städa framför egen dörr. Man måste vara väldigt tydlig med var gränserna går, om man ska kunna ha någon trovärdighet när man kritiserar utvecklingen i Ryssland eller Vitryssland eller några andra länder. Och jag hoppas att man nu vågar vara lite tydligare. Man har också tillsatt alldeles nyligen en slags kommission för desinformation som har kontor i Bryssel och som jobbar väldigt mycket med att försöka hitta den här typen av uppenbara lögner och desinformation, och publicerar regelbundet kunskap om dem. Man ordnar seminarier, man ordnar utbildningar, och man försöker knäcka de här konspirationsteorierna genom att visa på hur de är uppbyggda och vad. Genom att skapa mera fakta helt enkelt. Även Europarådet har liknande funktion. Så det finns lite hopp. Och det måste vi naturligtvis stötta och jobba jättemycket med. Men det är en oerhört bekymmersam utveckling. Så att, precis som Daniel sa, så är det inte bara en global pandemi, utan den är en infodemi. Och risken är att den får, när vi räknar samman offer, faktiskt större konsekvenser än själva pandemin. Tack så mycket. Och jag har en fråga då till dig, Cecilia, direkt. Den utvecklingen som vi ser i Polen och Ungern som du är inne på, vi var inne på den i den tidigare panelen också, där demokratin backar. Hur stor roll har den här faktaresistensen och desinformationen som Åsa talade om här i början? Alltså, är den drivande, eller är det att den också finns där och samspelar? Eller hur ska man förstå det där sambandet, tror du? Jag skulle säga att det är en del av förklaringen, men inte hela. Både den polska regeringen och Viktor Orbán i Ungern bygger ju väldigt mycket sin retorik på en berättelse om det gamla Storungern som nu hotas. Det kristna, vita Ungern som hotas av alla typer av minoriteter och konstiga familjebildningar och dekadenta livsformer som andra länder tar in. Och likadant i Polen. Polen är ett land som alltid har hotats av omvärlden och som man alltid har trampat på. Nu försöker man äntligen stå upp för de polska ursprungliga värden. Så det finns ju den här historiska desinformationen på något sätt, den berättelsen.
Men samtidigt så tror jag att det är väldigt mycket också, och det var ni inne på lite grann, alltså det är många människor i de här länderna som uppfattar sig som att globaliseringen har gått så fort. Det har hänt så mycket, man har inte hunnit med, man är förlorare. Och här kommer det då en stark ledare som säger att vi ska ta hand om er, vi ska se till att liksom allt ska bli som det var, vi ska bli bättre, vi ska skydda värderingarna, religionen, familjen. Ni ska inte liksom behöva utsättas för den här typen av konstiga idéer som kommer utifrån. Och vi ska skydda er mot globaliseringens snabba effekter. Så att det är också en utanförskapseffekt väldigt mycket, tror jag. Och en rädsla för människor som inte har hunnit med i en utveckling som har gått otroligt. Tack. Jag ska rikta en fråga till dig, Daniel. Om vi med avstamp i det här, alltså, om man tänker på den svenska extremistmiljön, så är det ju också en miljö som har egna, så att säga, berättelser om historien och sätter sig själva i ett eget historiskt sammanhang och har en egen, från början en egen bild av samhället. Det är också kanske finns andra förklaringar liknande de Cecilia har varit inne på. Och du var inne på det här att konspirationsteorier sprider sig in i de här miljöerna. Men jag undrar lite över hur desinformation och konspirationsteorier sprids i samhället. Är det mest att de kommer in i de här miljöerna? Är det de här miljöerna som så att säga är echo chambers för de här idéerna och sprider dem ut i det övriga samhället? Eller hur funkar det här med spridningen helt enkelt? Alltså, om vi ska vara helt ärliga så vet vi inte det. För det är så himla svårt att liksom mäta det. För det var lite som jag sa innan, det är det här tunna regnet. Plötsligt så är du bara blöt och du vet inte liksom hur du fick veta allt. Men vad vi vet är ju att sedan många, många, många decennier tillbaka så har den svenska ytterhögern, den europeiska ytterhögern, liksom västs ytterhöger, drivit på med en ganska grundläggande berättelse och narrativ om den tid vi lever i. Och den bygger ju på en liksom idé som ser ut ungefär så här. Alltså att det finns ett naturligt tillstånd. Det naturliga tillståndet, det är nationen. Det är att människan är liksom djupt förankrad med fötterna ner i den jord på den plats man är född. Och så fort känner man denna nationella liksom känsla, då blir man en trygg och lycklig människa. Och vänsterliberala idéer, det är inget som har växt fram organiskt. För det skulle liksom människan egentligen aldrig köpa. För det är ju onaturligt. Så hur har det då gått till? Jo, det har liksom gått till genom någon slags elit som har planterat in de här idéerna. Som har drivit på en utveckling utan att människor har varit med. Och förändringen som ska göras från de här partierna, det är inte att liksom, det pratar de inte om som den liksom, revolution de många gånger eftersträvar, utan som ett återställande av en ordning. Så det här det betyder att man läser liksom av samhällsutvecklingen som att vi är där vi är för att någon har liksom lagt en plan. Om du tittar på liksom de mest radikala grupperna så är det den judiska världskonspirationen som är den planen. Om du tittar på radikalhögerns partier där du skulle kunna skriva in Sverigedemokraterna, brukar de flesta statsvetare göra, eller liksom liknande partier. Här är också idéer som liksom finns inom delar av en växande konservatism. Så är det då idén om att 68-vänstern liksom marscherade in på universiteten, att det inte var någonting som liksom var en del av en organisk utveckling av samhället, utan att det fanns någon slags järntrust där uppe, längst upp i samhället, som liksom duperade befolkningen. Och den utgångspunkten gör det liksom möjligt att egentligen lägga på vilken typ av konspirationsteori som helst. Vi kan backa bandet och så kan vi titta på franska revolutionen där de första konspirationsteorierna om frimurarna, om Illuminati och allt sånt började. Vad var det? Och det var ett sätt att försöka beskriva den franska revolutionen som, nej men det var inte något som folk ville. Det här är ett onaturligt tillstånd vi hamnat i. Det här var egentligen bara massa hemliga sällskap som lurade folk in i detta. Det är exakt samma berättelse. Så det är basen och utifrån det går det liksom, så går det trender i de här konspirationsteorierna. Den som jag skulle säga ändå har fått mest inbrytning i mainstream, det är idén om att liksom sanningen
som det uttrycks, om invandringens konsekvenser liksom medvetet har mörkats. När det i själva verket kanske är så att man har lite olika perspektiv på vad, hur vi ska förstå varför brottslighet uppstår. Då säger Sverigedemokraterna, vi har sagt hela tiden att det handlar om kultur, men det har mörkats trots att det har funnits forskning. Trots att vi egentligen har vetat liksom, om den typen av fakta som kom i och med Brås utredning för inte så länge sedan. Den där vokabuläret om sanningen som har mörkats, om att vi inte vågar tala klarspråk om invandringens konsekvenser, det är tematik som har lånats ur det här högerextrema, högerradikala narrativet. Hur det har gått till, det vet jag inte. Men jag tror en faktor är att under de senaste 20 åren har radikalhögern växt fram som politisk kraft. Man har lockat väljare. Det skapar lite kaos och lite förvirring bland de andra partierna. Ett sätt att möta upp det har ju varit att försöka locka över de där väljarna igen. Och hur ska vi göra det då? Ja, men då får vi kanske prata på samma sätt. Och då börjar liksom man plocka in den typen av retorik. Åsa, det här, det som du beskriver, det som Daniel beskriver och det som Cecilia beskriver, det låter ju som en ganska gemensam bild om en ganska gemensam bild av vilken fakta, vad som är sanningen om samtiden på något sätt. Men finns det någonting som utmärker det här fenomenet i ett svenskt sammanhang? Är det någonting där vi sticker ut? Är det en aspekt som gör att vi inte helt kan bara dra lärdomar av andra länder? Ja, alltså det är ju som du säger, det finns ju väldigt många likheter mellan de här olika, framförallt de högernationalistiska, populistiska rörelserna. För populismen har vissa centrala idéer, till exempel det här om motsättningen mellan eliten och det sanna folket. Då. Och de här berättelserna om det om gyllene förflutna, som när allting var så bra och sen kom vänstereliten och förstörde alltihop. Så allt det där. Det som utmärker Sverige i det sammanhanget är, skulle jag nog säga, att Sverige har ju historiskt blivit någon slags symbol för en viss typ av samhälle. Det öppna, liberala, feministiska, multikulturella samhället. Och det ska ses mot bakgrund av att Sverige var ju länge liksom såg som någon slags intressant mellanting mellan det amerikanska liksom kapitalistiska, individualistiska systemet och Sovjetunionen då. Och att det fungerade bra i Sverige. Det var en framgångshistoria väldigt länge. Och det gör det här stora symbolvärdet runt omkring Sverige som nation gör att det är väldigt, man kan använda Sverige som ett slagträ i andra länders politiska debatter. Det har ju skett också. Och det gör att det finns intresse av att sprida desinformation om Sverige. Inte bara inom Sverige eller av aktörer som Ryssland och Kina som vill in och störa vår demokrati, utan av helt andra aktörer, högerextrema eller plattformar i USA som Breitbart News och i UK och på andra ställen, där man sprider en bild av Sverige som ett land i kaos som står inför den här stora samhällskollapsen, för att kunna hålla upp det som ett exempel och använda i andra kontexter. Titta vad som händer med den här typen av vänsterliberala, feministiska, mångkulturella länder. Det går åt skogen, så akta er, ta inte in fler invandrare. I valet i Ungern till exempel, senast om det var 2018, då använde Sverige mycket som ett slagträ. Så det gör att Sverige, vi är lite extra sårbara därför att den globala desinformationen om Sverige är så enormt stor, och på det sättet skiljer vi oss från andra länder, små länder i Europa som ja, Danmark och Holland och så vidare. Så det är någonting vi behöver ha kunskap om, att vi är utsatta för en global desinformationskampanj. Tack. Och Cecilia, jag skulle vilja fråga dig, du var inne på hur Ryssland har försökt att försöka påverka val i andra länder. Daniel var lite gärna inne på och snuddade vid det här ämnet också tidigare. Och jag tänker att ett sådant intresse som en antagonistisk aktör, till exempel Ryssland, skulle kunna ha är ju att driva på polarisering, att få samhället att splittras, få folket att splittras från makthavare och så vidare. Vilka lärdomar, för när vi pratar om Ukraina till exempel, då pratar vi ofta om det som hände där så att säga. Men vilka lärdomar
tänker du att vi kan ta med oss till Sverige av det som hände i Ukraina eller det som Ryssland gör i det tyska valet? Alltså, vad kan vi förstå och vad kan vi förbereda oss för? Vad kan vi dra för lärdomar hit till Sverige? Det är förstås jättesvårt, för det är precis som Åsa säger, att Sverige är ett mycket tacksamt slagträ i debatten i flera länder för att just visa, titta hur dåligt det kan gå, och används i Ryssland, Ungern och flera andra ställen. Och jag kan inte tänka mig annat än att olika krafter kommer att försöka påverka det svenska valet om ett år. Men problemet är ju att när man pratar om det så ger man dem extra luft. Att titta, precis, det visar ju liksom hur de är, de här liberala, feministiska, hbtq-vänliga krafterna. De, nu blir de så rädda så att de försöker peka ut oss. Så att det blir liksom de tar de argumenten som intäkt för att de faktiskt har rätt. Men så att det är väldigt svårt att veta. Jag tror att vi ska titta väldigt noga på vad som händer i Tyskland och efteråt hjälpa till och få del av deras slutsatser av vad som händer. För det här med att trollen spricker i ljuset, det är ju det enda man kan göra. Var väldigt tydlig med att lyfta fram det, att avslöja det, att både press och politiker och andra debattörer pratar om detta väldigt öppet, visar exempel, försöker få trollen att spricka. Så att säga. Men de är ju ljusskygga och de arbetar väldigt mycket på sociala medier, försöker sprida just den här bilden om att Sverige är fullkomligt i sammanbrott och förstorar och förstärker bilder, både när det gäller gängvåld, det är ju ett problem i Sverige naturligtvis, men där man förstorar detta, och där Ungern hade en hel serie om påstådda våldtäkter i Sverige som bara var lögn alltihopa, men det var väldigt framgångsrikt för att visa vad som hände när man tappade kontrollen över ett samhälle och där man lät de här konstiga dekadenta krafterna få härja fritt. Så det finns ju inte en sak liksom. Vi jobbar med det här observatoriet som EU-kommissionen har, det som Europarådet har. Lyssna på de länder som har erfarenhet av detta, försöka lära av deras erfarenhet. Var väldigt tydliga och prata om det hela tiden för att medvetengöra folk, att vara försiktiga och att inte lyssna på. I skolorna har en jätteviktig roll naturligtvis. Daniel, det är inte bara vi liberala feminister, hbtq-vänner och globaliseringsvänner som har kontakt med andra människor i andra delar av världen, utan det har ju också den högerextrema rörelsen har ju också mycket kontakter med andra högerextrema rörelser. Samtidigt så finns ju det här, kan det finnas sådana här intressen från andra, till exempel Ryssland, att driva på polarisering, haka på sånt som kanske redan finns och ge luft under vingarna och så vidare. Är man medveten om det i den svenska liksom högerextrema rörelsen? Förstår man att man också kan bli ett instrument för en antagonistisk aktör mot Sverige? Och liksom, är det här någonting man gör medvetet, eller är det någonting som sker så att säga dynamiskt? Förstår du vad jag söker efter? Är det en medveten strategi, eller är det bara så att man nyttjas av andra? Jag skulle säga att jag tror att det är självklart så att vi ska ha uppsikt på den här typen av desinformationskampanjer från liksom andra länder. Men i förra valrörelsen så visade det sig att det hade inte liksom brutit in jättemycket i Sverige. Vi har liksom ett eget. Vi har en jättestor, jämfört med många andra länder, stor alternativsfär när det gäller medier. De sköter sig mycket bättre, kan det svenska politiska klimatet, vet vilka knappar man ska trycka på i mycket större grad än ryssar som försöker lista ut liksom vilka knappar man ska trycka på för att det ska bli fart. Och det har gjorts försök också, att liksom den här ryska nyhetssajten Sputnik gjorde ett försök att lansera sig på svenska. Det gick inte. Så att det ska vi vara medvetna om. Vi har liksom en egen sån här sfär som gör det här jobbet utifrån deras mål väldigt bra. Och det är en ganska hög konkurrens däremellan, så de triggar varandra. Liksom. Så att jag tror att de uppfattar, även om vi då skulle kunna dyka ner i och liksom stycka upp där, vissa är mer positiva än andra till Putin och Ryssland och sådär, men om vi målar en mer generell bild, så tror jag att det är så att de är medvetna om att de är medvetna om att de själva bidrar till att sprida den här bilden och narrativet om Sverige på väg mot en kollaps, som Åsa beskrev. Det är man medveten om. Man är medveten om att det vi gör här kan bli en nyhet i USA.
Det kan bli en nyhet i Frankrike, det kan bli en nyhet i Storbritannien, det kan plockas upp av andra. Så man, på ett sätt så liksom publicerar man och gör man ju saker för en internationell publik för att liksom trycka på. Och det är en effektiv sak när det kommer människor utanför oss och säger att Sverige är ett land som går åt pipsvängen. Det påverkar befolkningens attityder. Men ja, det är inte så att man sitter där och hoppas liksom på att det vi behöver, det är mer desinformation från ryssarna. För att jag tror man tänker att det här fixar vi själva. Vi bedriver vår egen verksamhet. De kontakter som finns sker väldigt lite mot Ryssland. De finns. Men det som är den verkliga, liksom, den verkliga utvecklingen är ju att det inte, att man har liksom uppgått i en digital internationaliserad gemenskap som är internationaliserad per se, för den är digital. Så man, det är inte längre att liksom svenskar träffar norrmän eller tyskar eller Storbritannien. Man är en del av samma sak. Och vad vi ser är att nyheter som är en grej i Sverige sprids supersnabbt via liksom extremhögerns egna influencers ut i världen och samma sak. Ibland har man lokala stories, lokala frågor, och ibland skapar man liksom globala frågor. En sån var ju förstås de här våldtäkterna i Köln, om vi kommer ihåg det, som var en jättestor grej som spreds ut som en gemensamt narrativ från den här miljön. Så att det jag tror vi behöver förstå på riktigt här, det är att ytterhögern, den är inte ett svenskt fenomen. Den är inte ett polskt fenomen. Den är inte ett liksom amerikanskt fenomen. Det är ett genomgående internationaliserat fenomen. Och vi är så fast vid att betrakta här utifrån landsgränser och prata om det svensk, hur ser det ut i Sverige. Det går liksom inte att dra de gränserna. Utan det hänger ihop, det flyter ihop. Och då man samverkar på massa olika sätt som liksom tar för lång tid här nu att veckla ut. Men det är det nya. Internationaliseringen av den här miljön som gör att den är ett spindelväv som drar över planeten. Jag funderar kring det här med konspirationsteorier och så. Det finns ju konspirationsteorier som, och polarisering, ska jag säga. Det finns ju en del narrativ som sprids som är, och teorier som är helt befängda, som uppenbart befängda. Sen finns det ju narrativ som kanske inte är konspirationsteorier, utan där det ändå finns, ta till exempel detta med stad och land, där det finns ändå någonting. Man kanske kan underbygga det med sakliga argument också. Man kan till exempel tycka att man betalar för mycket skatt i förhållande till vilken samhällsservice man får eller någonting, beroende på var landet man bor. Hur ska vi förhålla oss till den typen av narrativ, alltså där det kanske också finns samhällsutmaningar som vi behöver göra någonting åt, utan att för den saken skulle spä på de här polariserande narrativen. Vad säger du, Åsa? Ja, vi behöver riktigt, riktigt god journalistik som vanligt. Och det är en utmaning att göra god journalistik under rådande villkor. Dels för att journalistiken är satt under press ekonomiskt, men för att man också har att tävla med sociala medier. Och man då tenderar att gå åt det sensationella, lyfta fram motsättningar och saker som är problematiska och inte ta med den här liksom komplexiteten som god journalistik ska göra. Visst, det finns skillnader mellan stad och land i Sverige. Skriv om det på ett bra sätt. Lyft fram det, men låt inte halka in i det här narrativet med motsättning mellan stad och land, som är ett fascistiskt narrativ för övrigt som går tillbaka till fascismen. Så riktigt god journalistik behövs, och forskning förstås, för att ge den komplexa beskrivning av samhället som vi måste ha för att förstå samhällsproblemen. Det är ett jättebra svar. Nej, men jag håller helt med. Det är ju snarare tvärtom, att stad och land behöver varandra. Och att det är egentligen ett väldigt märkligt narrativ på alla sätt. Men det var ett väldigt bra svar. Jag undrar, vi pratar om faktaresistens. Finns det liberal faktaresistens också? Alltså, nu pratar vi om faktaresistens hos människor som vi anser är extremistmiljö och så vidare. Kan vi också drabbas av det här? Är det en infodemi som vi också drabbas av? Men självklart, alltså de här kognitiva mekanismerna, alltså psykologiska mekanismerna som driver på faktaresistens, det finns ju hos oss alla. Så kommer det bara ett ämne som är tillräckligt sårigt,
så kan vi alla reagera på det sättet. Så det finns vissa grejer på vänsterkanten också som har varit faktaresistenta. Till exempel, nu diskuterar man just vilken roll genetiken spelar för mänskligt beteende. Där finns det liksom viss motstånd. Sådär. Så det kan drabba alla. Men just nu så är det så att den desinformation som sprids är väldigt riktad just mot ett politiskt håll för att trigga igång vissa grupper som är på högerkanten och spä på faktaresistens. Faktaresistens är den här komplexa samverkan mellan de här psykologiska mekanismerna som vi har och den externa omgivningen, det vill säga desinformationen. Just nu så ligger fokus åt det hållet. Så även om vi naturligtvis ser det här, vaccinmotståndet kommer också från en tidigare, vad ska man säga, hippie, vänster, anti-etablissemang, rörelse då, de här yogamammorna du pratade om. Så där finns ju de grupperna med också. Går det så att säga att arbeta med faktaresistens, alltså går det att vara resistent mot faktaresistens så att säga? Finns det några metoder eller finns det någonting man kan arbeta med för att vi ska bli mer resistenta mot det? Bekämpa den här infodemin? Alltså två saker. Det första är att tona ner känsloläget, för faktaresistens går igång på starka känslor. Det andra är att motverka, här politiska elitaktörerna som statsvetarna kallar dem, det vill säga politikerna, opinionsbildarna, att motverka att faktapåståenden, om det nu handlar om brottslighet, immigration, om klimatet, vad det är, motverka tendensen att ge faktapåstående politiska markörer. För faktapåstående har bara att göra med hur världen är, inte vår politiska inställning. Så försök hålla isär faktapåstående från politik. Vilket är förstås precis vad de aktörer gör som vill driva på faktamotståndet vill uppmuntra. Så man tar klimatfrågan till exempel och sätter vänsterliberal stämpel på den för att bygga på motståndet. Jag har en fråga till Cecilia. Det är som du sa i ditt inledningsanförande, att det är en ganska dyster bild detta. Men ändå känns, tror jag, för många det här med att demokratin skulle vara hotad känns ganska långt borta. Och min fråga handlar just om hur det har sett ut i till exempel Polen och Ungern. Alltså, såg man det komma detta? Var befann de sig innan deras negativa utveckling tog sån fart? Ska vi vara mer oroliga? Vi som är här kanske är oroliga, vi som lyssnar på det seminariet är oroliga. Men generellt, ska vi vara mer oroliga än vad vi kanske är för demokratins fortlevnad? Ja, det tycker jag att man ska vara orolig. Inte gå in i någon slags total svartmålning. Men det är klart att man alltid måste vara på sin vakt om sånt som händer. Samtidigt ska man komma ihåg att även om både Polen och Ungern och många av grannländerna där har liknande tendenser faktiskt. Men de är värst i Polen och Ungern. Det är ju inte länder som har en lång demokratisk tradition. Men inte många år sedan Polen styrdes av en annan regering. Som nu är största oppositionspartiet med Civic Forum. Civic Plattform och de finns ju där som en väldigt stor motkraft och tillsammans med andra allierade så är de nästan lika, det var ju tajt i den polska valen, så att de finns där och man kan mycket väl föreställa sig att i valet om ett år eller det kan utlysas tidigare men i ordinarie val är sent nästa år att de tar över, att de rullar tillbaka ganska mycket av de här reformerna och då skulle vi se ett annat Polen, men samtidigt så finns ju motsättningarna kvar. Bland folket är det ju väldigt polariserat och det är det vi ser i USA också. I Ungern är oppositionen inte alls lika väl organiserad, men den finns ju där och den håller nu på och den protesterar mot en del av de här verkligen grundläggande inskränkningar i det fria rättsväsendet som Ungern har gjort och på andra områden också. Och därför är det så viktigt att vännerna inom EU, att vi, både medlemsländerna och EU-institutionerna är väldigt tydliga här, att Ungern och Polen har självklart plats i EU-samarbetet. Vi välkomnar dem och de bidrar och de har oerhört mycket att komma med. Men det finns vissa liksom röda linjer och de har de gått över just nu. Och därför tycker jag att det är bra att man står på sig och jag hoppas säkert att man vågar göra det.
att man faktiskt undanhåller de här pengarna, så är det att vi kan inte betala ut detta till er förrän vi vet att det finns ett ordentligt rättsväsende som kan granska om det blir några oklarheter kring detta. Vi kan inte betala, be våra gemensamma skattebetalare att pumpa in pengar till ett land där man tystar den fria pressen, där man stryper den akademiska friheten och så vidare, och sätter den pressen, men att göra skillnad på landet som sig och just den regimen som sitter, och hitta den balansen utan att man skapar en jättestor anti-EU historia. Det har man ju försökt, men det har inte riktigt lyckats, för både i Ungern och Polen är ju medborgarna väldigt EU-positiva. Den balansen behöver man blir väldigt ännu skickligare på att utmejsla. Men jag tror att det är så man måste jobba, eller det finns inget annat sätt. Tack. Jag har sett att Daniel vill komma in. Jag vill ändå skicka med en till fråga, för att jag har sett att du har antecknat flitigt och vill säkert kommentera på fler saker. Men en sak som jag funderar kring, för den här Kerstin Hesselgren-dagen som vi befinner oss på nu, det är ju ett firande också av den parlamentariska demokratin. Och jag undrar egentligen vad vi som är aktiva i vanliga demokratiska partier kan göra. Vad kan vanliga partier göra för att nu vanligen och situation, ni förstår precis vad jag menar, göra för att stoppa den här negativa utvecklingen? Finns det någon strategi vi kan använda som partier? Den kan du få med dig, och sen kan du få kommentera något annat också. Nej, men det kanske är lite, det är ju någonstans här, vad kan man göra perspektivet då? Vi firar liksom 100 år för vår demokrati, vi är stolta över det. Vi har all rätt att vara det, och det har lett till att vårt samhälle har blivit väldigt, väldigt mycket bättre för väldigt, väldigt många fler. Men jag tänker att ibland är det så att man liksom, vad vi talar om här, i alla fall om vi tänker liksom människorna som det handlar om, de här människorna som fastnar i den här typen av tänkande, som är liksom kunder och målgrupp för den här typen av konspirationsteorier. Det finns ju en anledning till att de köper dem. Det finns en anledning till att de tycker att de känns rimliga. Och jag tror att vi behöver tänka att vi ska också, kan det vara så att vi är i ett läge där liksom det är något som inte funkar med demokratin? Att det är någonting vi har misslyckats med. Att det finns människor som inte känner sig delaktiga, som inte hänger med på den här idén. Och då kan vi liksom klandra dem, men vi kan också titta på oss själva. Var behöver vi skruva på saker för att det här ska funka bättre? För att någonstans är ju, tänker jag, i grund och botten konspirationstänkandet ett symptom på att den demokratiska liksom samhällsväven inte riktigt funkar. Och det beror ju delvis på att folk försöker förstöra det, men det är kanske något i systemet också som gör att det börjar krackelera. Det tror jag man behöver fundera mer på. Någonstans är frågan, varifrån kommer de? Vad handlar de här känslorna om som liksom konspirationsteorierna och polariseringen liksom bygger på? Det var precis som du sa, när vi blandar in känslor här så blir det, och då blir det något annat. Men vad handlar de egentligen om? De handlar kanske inte om att man tror att världen styrs av rymdödlor egentligen, utan någonting mycket, mycket djupare, någonting mycket, mycket mer mänskligare. Så vi behöver väl börja leta efter det. Och jag tror att är du politiker och jobbar i politiken, så någonstans så måste du ju ställa dig frågan, hur gör vi det här bättre för folk som bor i det här området? Och de som finns där ute som är galna, tycker man, för att de har galna konspirationsteorier, kanske möter inte jag dem med debatt, men kanske kan jag göra någonting som får deras liv att bli bättre. Kanske kan jag göra en politisk reform som får dem att känna sig lite mer delaktiga. Jag tror att vi behöver ha det med oss. Det här är inte bara liksom människor som tänker fel. Det är också demokratin som system som inte riktigt funkar helt och hållet. Åsa, en sista kort fråga till dig. Om vi nu är så kunskapsresistenta som vi har diskuterat. Det finns en sån kunskapsresistens i alla fall. Är det tröstlöst eller... Går det att göra någonting och se en ljusning framöver? Ja, nej, men det är absolut inte tröstlöst. Det var inte så länge sedan som vi inte hade så stort problem. Nej. Vad det är naturligtvis, vår psykologi är densamma. Det som har förändrats är det nya informationslandskapet. Vi måste inse det. För det är ju, som en statsvetare har sagt, vi får demokratin får liksom de medborgare de förtjänar. När institutionerna runt omkring fungerar sämre, informationslandskapet förändras, så kommer vi som väljare att fungera sämre, så att säga. Så det är oerhört viktigt
viktigt att inse att vi står inför en jätteutmaning vad det gäller det nya informationslandskapet. Vi är i början på en ny epok och vi måste hitta sätt att gå framåt här för att kunna utnyttja det här på ett sätt så att det blir att man återigen går tillbaka till ett samhälle som är mer kunskapsbaserat och mindre drivet av desinformation och rädslor. Stort tack. Och jag skulle vilja rikta en sista kort fråga också till Cecilia. Cecilia, du nämnde det här med att det kanske inte var så att liberalismen hade segrat. Vad tror du är det viktigaste för oss att ha med oss nu? Det är en kort svar på en stor fråga, men vad är det viktigaste för oss liberaler att tänka på framöver utifrån det här samtalet vi har haft just här idag? Ja, att aldrig sluta samtala faktiskt. Att inte på något sätt visa liksom, förståelse för den här typen av mekanismer och historieförfalskningar och faktaresistens och konspirationsteorier. Men att inte, jag tror både Daniel och Åsa var inne på detta, att inte liksom, förkasta de människor som finns där, utan hela tiden ta den här dialogen om demokrati. Hur kan demokratin förbättras? Hur kan det nå flera människor? Hur kan flera känna sig delaktiga? Hur förnyar vi demokratin i en tid där ganska mycket står och väger? Så att säga. Det tror jag är den viktigaste liberala utmaningen, både på ett lite allmänt ideologiskt plan, men också väldigt konkret. Konkreta exempel i vardagen. Hur kan livet bli bättre? Hur kan det bli, hur kan inkluderandet öka? Och det kommer att bli en jätteutmaning under de närmaste åren. Men om inte liberaler tar det, vem ska då ta den? Tack. Då skulle jag vilja rikta ett stort tack från Kerstin Hesselgren Akademin till Cecilia Malmström som har varit med oss på länk, till Åsa Wickfors och till Daniel Pohl för att ni ville komma hit och fira Kerstin Hesselgren-dagen med oss och delta i det här viktiga samtalet om hot mot demokratin. Jag som har lett det här samtalet och samtalet innan heter Joa Forsell och är programansvarig på Kerstin Hesselgren Akademin. Nu ska vi ta en liten kort paus och alldeles strax så kommer vi tillbaka med ett nytt seminarium som handlar om vem är dagens Kerstin Hesselgren och var bor hon? Och då kommer Cecilia Elving komma tillbaka igen som moderator. Så jag får också tacka för mig och för att jag fått vara här den här dagen. Tusen tack och tack till er igen.
Välkomna tillbaks till Kerstin Hesselgren-dagen. Och det, nu är det dagens allra sista seminarium. Och ett av de absolut viktigaste tycker jag. Nu ska vi prata om vem är dagens Kerstin Hesselgren och var bor hon? Hur ser det ut egentligen med jämställdheten i världen och i Sverige 100 år efter kvinnlig rösträtt? Och som sagt så heter jag Cecilia Elving och är ordförande för Liberala kvinnor och jämställdhetspolitisk talesperson för Liberalerna. Och jag har med mig en fantastisk panel här. Klara Berglund som är generalsekreterare för Sveriges kvinnolobby. Jag har en till generalsekreterare, Martin Engeby, som är generalsekreterare för SILC, Swedish International Liberal Center. Och sen har jag med via länk Maria Leisner, som är tidigare partiledare för Liberalerna och ambassadör nu i Benin. Välkommen till dig också. Vi ser ju att det har hänt väldigt mycket de här senaste 100 åren. Men fortfarande så är det ju enorma brister i jämställdheten, både globalt och här i Sverige. Och nu så har ju coronapandemin verkligen lett till en backlash. Där vi ser att det nu globalt kommer ta ytterligare en generation innan världen är jämställd. Enligt World Economic Forum så blir världen jämställd om 135 år. Och samtidigt så finns det ju massa positiva saker. Jag tänkte börja med, att fråga dig, Klara. Vad ser du? Liksom hur är det med jämställdhetskampen idag? Går det framåt eller går det bakåt? Jag skulle säga att det står still. På 70-, 80- och 90-talen så genomförde vi stora, breda jämställdhetsreformer som ledde till att skillnaderna mellan kvinnor och mäns liv minskade. Idag ser det inte längre ut då. Inkomstskillnaderna mellan kvinnor och män är lika stor idag som för 25 år sedan. Och på vissa områden så ser vi till och med att utvecklingen går bakåt, till exempel när det gäller mäns våld mot kvinnor, där fler utsätts, och framförallt unga tjejer och framförallt på nätet. Mm. Så det står still. Maria, vad tänker du? Går det framåt eller bakåt? Eller står det still med jämställdheten? Jag tror att det går både framåt och bakåt. Rent politiskt så går det framåt. Vi kanske får en kvinnlig statsminister också i Sverige. Vem vet? Tittar man tillbaka de senaste 25 åren så har antalet kvinnor i parlamenten världen över fördubblats. Så den politiska representationen så har det absolut gått framåt. Men det som går bakåt, det gäller våld mot kvinnor. Och där vill jag bara understryka att just det här med online näthat och nätvåld mot kvinnor har ju ökat ganska dramatiskt. Men i den backlash som vi har sett nu under ett antal år, kanske ett decennium, som är en reaktion mot att kvinnor har tagit mera plats politiskt, så finns det väldigt mycket våld. Så det är oerhört mycket farligare idag över hela världen att vara både kvinnlig journalist och kvinnlig politiker. Att överhuvudtaget uppta en plats i offentligheten är farligare. Och det finns ju förfärliga siffror som att en av tre kvinnor i världen upplever könsrelaterat våld under sin livstid. Vi talar en av tre kvinnor. Martin, vad säger du? Jag skulle säga att kulturellt så går det väldigt mycket framåt. Mm. Jag var och tittade på en actionfilm på bio igår. Och då var det självklart, som i alla actionfilmer nu, att det är både kvinnor och män som är actionfigurer och fightas och slåss och sånt där. Så att det har ju ändå hänt någonting med den liksom globala kulturen. Det finns någon slags medvetenhet över hela jorden att kvinnor och män på något vis ska ta samma plats. Och sen så når vi inte hela vägen dit, och vi ser ju också tyvärr i många länder, också i vårt grannskap, när de auktoritära krafterna går framåt så står de också för en tillbakagång i jämställdhet och i könsroller och så vidare. Man ser både i Ungern och Ryssland att man liksom vill förpassa kvinnorna tillbaka till en mer traditionell roll. Men det kan ju också då vara en motreaktion mot att folk faktiskt blir modernare. Så att det är liksom någon slags dualism däremellan som jag tycker är ganska intressant. Men sen så tycker jag också, nu har man ju enats globalt om FNs globala mål, och ett av dem är att kvinnor ska ta lika stor plats som män. Så att det finns ändå någon slags globalt konsensus, även om det är läpparnas bekännelse på många ställen.
Du ville lägga till där, Klara. Ja, nej, men det är så intressant det här med kulturen, för att det är ju, även där är ju både och. Alltså kvinnor, fler kvinnor lyfts fram och tar mer plats, men det är ett sätt som kvinnor porträtteras på, till exempel i actionfilmer eller i hemma hos mig är det mycket barnprogram. Det är inte alltid så jämställd, utan kvinnor i populärkultur är ju också fortfarande liksom förminskade eller sexualiserade och så. Så att, ja, även där tänker jag, det är både och. Jag har en teknisk fråga. Jag ser inte Maria nu på skärmen, så jag skulle behöva att någon, när hon begär ordet, liksom vinkar eller så. Ville du lägga till någonting, Maria? Jag kan bara understryka det som Martin också säger, att den här populistiska backlashen och den reaktion som vi lever i just nu med ett hot mot det liberala samhället med allt vad det betyder, den liberala demokratiska modellen, den har ju som ett av sina mål att tvinga tillbaka kvinnor dit de var tidigare, det vill säga utan röst i offentligheten, eller åtminstone med starkt begränsad röst i offentligheten. Och det är ibland så, jag använder ibland uttrycket den vite mannens sista krig. Och det är på något sätt, det är ju samma tendens oavsett vi talar om Trump eller Duterte i Filippinerna eller Orbán eller Polen, att man ger sig på. Man vill helt enkelt rulla tillbaka hela den emancipation som vi har kämpat för så starkt sedan 60-talet och framåt. Och kvinnorna blir då ett av offren, och det ska man vara särskilt medveten om. Och det syns ju naturligtvis även i Sverigedemokraternas narrativ. Och jättebra, nu ser jag dig, Maria, det känns mycket bättre. Ja. Men jag tycker det är så spännande nu när man läser på så mycket om de här första, eller inte de första kvinnorna, jag tänker röstkampen för kvinnors rättigheter är ju väldigt, väldigt gammal. Men de här senaste 140 åren av jämställdhetskamp och för rösträtt och så, den här jättelånga kampen. Alla dessa fantastiska feminister, och många av dem var ju liberala feminister som gick före. Och när man läser om det motstånd som de mötte, så känns det ju ibland liksom nästan helt patetiskt med argumenten som de mötte om varför kvinnor inte skulle ta plats i det offentliga livet. Det var ju väldigt mycket så här skenargument, men i det så fanns det ju också såklart ett allvar och en väldig rädsla som vi ser idag också. Men jag tänkte fråga er om ni ser ni några likheter med den här rösträttskampen och dagens kamp, eller är det liksom helt olika saker? Vem vill prata först? Ja, jag kan börja. Ja, varsågod. Nej, men jag tycker att även för 100 år sedan, jag funderat mycket på det, så var det lite av ett kakafoniskt, eller liksom kakafoni i det offentliga samtalet. Och det fanns alla möjliga förolämpningar och konstigheter då. Mm. Sen så gick vi in i en era av massmedia där det fanns en städad offentlighet där väldigt mycket liksom trycktes under jorden. Men i och med de sociala mediernas intåg så har vi på något vis kommit tillbaka till det här mörka, när alla mörka liksom åsikter får spridas på samma sätt som tidigare. Man hör refereras från demokratins, eller för 100 år sedan, så var man till och med i kammaren, i riksdagen, väldigt hånfull mot kvinnliga ledamöter och om kvinnor och så vidare. Det är man inte längre. Men det finns riksdagsledamöter som på sina Facebook-profiler mycket väl kan ge röst åt den typen av tal. Och jag tycker, så som man går efter en del av de kvinnliga partiledarna, så tycker jag att det finns ett tydligt drag av misogyni, heter det väl, där. Så att, ja, jag tycker att det finns, tyvärr finns det många likheter med hur det var för 100 år sedan. Jag tycker också det, och sen är det ju också, i mångt och mycket är det ju inte bara likheter utan också samma kamp, och i kvinnorörelsen så vi har ju några av våra medlemsorganisationer som var aktiva redan under rösträttsperioden och som fortfarande är kvar och fortfarande arbetar för kvinnors rättigheter och för jämställdhet, och mycket har hänt under det, men vi fortsätter ju våran kamp, och det här motståndet som finns, det är ju liksom ett motstånd som kommer när man vill utmana den rådande ordningen. Alltså den situationen som vi har är ju till exempel då att
som jag nämnde, inkomstskillnaden mellan kvinnor och män har inte, men lika stor idag som 1995. Och vi vill ändra på det, då vill vi ändra på det som är det normala, det som är den rådande ordningen, det som är liksom det som vi alla är vana vid. Och det väcker det ett motstånd, och det väcker samma motstånd idag som det väckte på rösträttstiden. Mm. Tack. Maria? Ja, jag tycker också att det finns väldigt mycket likheter. Om vi då lyfter blicken utanför Sverige, så befinner sig, varje land har ju sin egen rytm och utveckling. Så att när jag har rest då de senaste 4 åren i Västafrika, jag vill korrigera det lite, jag är inte ambassadör i Benin, utan jag har precis avslutat mitt mandat som Stockholmsbaserad ambassadör för Västafrika, 7 länder i Västafrika. Men där så har man ju fortfarande inte kommit längre än till att kvinnor får bli familjeministrar, jämställdhetsministrar. De är absolut inte presidenter om man inte är från Liberia och heter Ellen Johnson Sirleaf. Mm. Men de håller sig inom de traditionella kvinnorollerna som vi hade för ganska många decennier sedan. Och det är likadant på andra ställen i samhället. Så där har det definitivt inte alls blivit samma genombrott. Och det är ingen normalitetsgrej att kvinnor är jämställda med män i politiken. Det kommer att dröja ett bra tag. Och sen finns det ju länder i den muslimska delen av världen där de är, ja, om vi jämför med Sverige så är vi inte ens 1800-talet. Jag vet inte var vi ska vara då någonstans. Jag tycker det finns många likheter. Och även med det internationella perspektivet, så det som hände i Sverige i början av förra sekelskiftet var ju också att man började organisera sig. Det var ju folkrörelser och grupper, och man la grunden för väldigt många av dem, nästan alla de institutionerna som vi har idag. Jag tänker på Kerstin Hesselgrens roll som pionjär när det gäller arbetsmiljöfrågor, inte minst. Det var ju ett banbrytande arbete som de genomförde, som inte alls bara hade med politisk representation att göra, utan det var ju snarare en bieffekt. Utan det viktiga var ju den sociala reformagenda som de hade. Och där finns ju på väldigt, väldigt många olika ställen i världen, så är man fortfarande där. Så jag tycker att det är absolut samma situation i många, många delar av världen som vi hade på Kerstin Hesselgrens tid. Många samma utmaningar och samma uppgifter. Jag tänkte lägga till där, Maria, när du säger Kerstin Hesselgren var ju en av de 2 liberala kvinnorna in i riksdagen. Den andra var ju Elisabeth Tam, och hon startade ju Fågelstad och Medborgarskolan där. Och nu står vi ju här och talar ifrån Studieförbundet Vuxenskolans lokaler. Det är klart att liksom folkbildningen har ju varit en otroligt viktig del av den här demokrati- och jämställdhetskampen. Men när jag har varit inne på det här med motståndet lite grann, men jag tänkte vi kan borra vidare i det lite grann. När kvinnor kämpar för rösträtt, då var det ju högern som var motståndare, men också bondeförbundet som tyckte att det skulle vara skadligt för landsbygden om kvinnor fick rösträtt. Och kvinnor behövde ju vara hemma och ta hand om barn och kreatur när männen gick och röstade och sådär. Det står i deras partiprogram från den tiden. Men Klara, om jag frågar dig först, lite, hur ser motståndet ut idag? Ja, jag tycker att vi har redan varit inne på det här motståndet som kommer ifrån populism, konservatism och vissa religiösa fundamentalistiska rörelser. Där finns ett jättetydligt motstånd som kommer från den yttersta högern och som syns i Sverige och som syns runt om i världen. Och framförallt när det handlar om frågor som liksom kvinnors rätt i sina egna kroppar, abortfrågan till exempel. Men jag tycker det är jätteviktigt att se att det också finns ett motstånd som kommer ifrån andra håll, som är identitetspolitik och relativism, och som inte sällan kommer ifrån vänster, och som är ett jättestort hinder i arbetet för jämställdhet och kvinnors rättigheter, och som märks till exempel när det gäller hedersfrågorna, relativiserandet av hedersförtryck och hedersrelaterat våld. Det märks också till exempel ifrågasättandet av sexköpslagen som finns i Sverige, liksom att kvinnors rättigheter och kroppar ska kunna köpas och säljas på en marknad, någon slags liksom extrem, nyliberal, individualistisk tanke. Så att båda de 2 motstånden finns på samma håll och skapar ju liksom en väldigt så, triangulering i vilket ben man ska stå på om man vill då arbeta för kvinnors rättigheter och jämställdhet.
Ja, det märker man ju lite med att, som liberal feminist, att så här, vem som är arg på en beror lite på vilken fråga man liksom varit ute i just den dagen. Maria, vill du lägga till? Ja, jag tänker på just de nya abortlagar som har röstats igenom i vissa delstater i USA. Och där det nu seglar upp till att bli en ganska rejäl batalj då mellan den nationella regeringen och delstaterna. Det är ju fullständigt sanslöst att man lägger så enormt mycket energi på att beskära kvinnors frihet, att reglera deras kroppar och att det är männen som ska bestämma vad kvinnor ska göra med sina kroppar. Och det, att vi kämpar med det idag så, på det extrema sätt som kommer till uttryck. Och det här är ju ett väldigt svårt motstånd. Det är någonting som är en del av den här auktoritära populismen som jag var inne på tidigare. Och som kommer att plocka, alltså sätta klockan tillbaka ganska mycket. Och det är ett tecken på det, av någon outgrundlig anledning så handlar den här nya, mycket starka globala rörelsen om nationalism och auktoritär populism handlar om att kontrollera kvinnor och kontrollera minoriteter och sätta upp gränser för dem och utöva våld mot dem. Och jag ser det här också i, man kan ju se vilka är det som utövar näthat mot kvinnor och hot om våld och som faktiskt också utövar våld. Ja, det är ju personer som stödjer de här idéerna, det här tankegodset. Och som ni var inne på tidigare så har ju slussarna öppnats för det. Eftersom det nu handlar om en rörelse som har befunnit sig i regeringsställning och haft presidentskap och premiärministerposter, så har ju slussarna öppnats. Så alla de medlöpare som stärker det här narrativet bär också ett ansvar för att de här slussarna öppnas. Jag tycker att den här helt extrema abortlagen i Texas, den är också ett exempel på hur farligt det här är. Här har vi liksom, nu har Trump avgått. Och sen så ser vi effekterna av hans presidentskap och de tre domare som han fick tillsätta. Liksom efter att han avgått och hur det här är en sån enormt stort bakslag mot kvinnors rättigheter och kvinnors rätt till sin egen kropp. Martin, vill du lägga till något? Ja, nej, men de här populisterna, man vill ha de här konflikterna. Det är det här man vill prata om, för att man har ju egentligen inget annat att komma med. Och man vill att folk ska vara arga och man vill att folk ska vara upptagna med att försvara sina basala rättigheter så att man kan ägna sig åt någonting annat samtidigt. Så att det är väldigt skrämmande och det är väldigt viktigt att försöka hålla ihop alla som är anständiga och verkligen sätta stopp för det här och inte börja ge sig in och liksom jamsa med lite grann liksom på marginalen för att ja, men de har ändå en poäng med att ta upp den här frågan för att den är viktig och så vidare. Man ska lyssna på vad människor pratar om och så vidare. Det är fel. Utan det finns vissa basala rättigheter och de måste vi stå upp för tillsammans, hela det anständiga politiska fältet. Tack. Den här panelen heter ju Vem är dagens Kerstin Hesselgren och var bor hon? Men det kan också vara han. Det tycker jag är så fint i den liberala feministiska kampen och i liberalen att vi är både kvinnor och män som driver på vad det gäller jämställdhet. Men jag har ju bett er att tänka igenom om ni har någon sån här person som ni särskilt vill lyfta. Och så, men också berätta då hur ser den personens kamp ut? Vem känner sig sugen på att börja? Då får du ordet klar. Ja, då blir jag. jag nominerar till vår tids Kerstin Hesselgren Stine Kristoffersen som är det här vårdbiträdet som slog larm om oegentligheterna som skedde på det äldreboende där hon jobbade under coronapandemin. Och många av er minns säkert den historien, men det började med att hon jobbade på ett äldreboende och samtidigt då, nu råkar vara Attendo som ägde det här boendet, utåt sa att man bedrev kohortvård, alltså att man skilde på de som var smittade av covid och de som inte var det, och det var olika personal för båda grupperna och så, men de som jobbade där och hon visste ju att det var ju verkligen inte fallet, utan hon var ju ensam då med 11 stycken äldre och kunde ju då omöjligt vara två olika personer. Och under den här första vågen så var det 7 av 11 som dog på det
boendet. Och hon tog upp det här med sina chefer. Men istället för att lyssna på henne så gick de ut och så sa de att vi ska öppna en ny covid-avdelning och vi ska ta in fler äldre på vårt boende. Och då så läser hon på om meddelarfriheten, rätten att gå till media och slå larm. Och sen så gjorde hon det. Hon gick till Expressen och berättade om den här situationen. Och det bemötte hennes arbetsgivare med att ge henne en erinran, hot om att hon skulle sägas upp. Och sen dröjde det ett år tills hon fick den här upprättelsen som hon fick. Och hon fick en offentlig ursäkt och hon fick behålla sitt jobb och allt det här. Och jag tänker att hon är ju en hjälte för de boende på det äldreboendet och också för boende på massor med andra särskilda boende för äldre runt om i Sverige. Och för sina kollegor där och också för sina kollegor runt om i landet. Och för deras anhöriga, de boendes anhöriga såklart. Och det här är ju också en kvinnorätts- och jämställdhetsfråga för att en majoritet av alla äldre på äldreboende, tror jag 70%, är ju kvinnor. Kvinnor är en majoritet av gruppen äldre och framförallt då bland de allra äldsta som ofta bor på äldreboende. Och nästan alla som jobbar i äldreomsorgen är kvinnor. Och hade det inte varit så hade inte de här arbetsvillkoren och lönerna varit så dåliga som de är. Då hade vi inte varit lika dåliga på att skydda äldre från att smittas av corona som vi var när det väl gällde. Och jag tänker att hennes berättelse också apropå motstånd. Det är så lätt att tänka på det här motståndet som hon fick från sin chef när hon slog larm om att våra äldre de bara dör och dör och ni står och säger utåt att allting är bra. Att hon blev hotad med uppsägning. Det påminner exakt om det ifrågasättande som rösträttskvinnorna möttes på sin tid och som också var väldigt ensamma. Och det var också på liv och död helt enkelt. Vilket yes. Intressant exempel. Jag tycker att det exemplet visar också så tydligt. Ibland så tror människor att jämställdhetsfrågor, dels att de är lösta och varför ska vi jobba med dem. Men andra känner liksom att det där är något som ligger så långt borta från mig. Men det här visar ju, jämställdhetsfrågor är ju otroligt vardagsnära. Det handlar ju verkligen om människors vardag, om hur man får ihop livspusslet, om liksom hur är omsorgen om barn. Och hur, ja, och i det här fallet så är jag helt säker på att just pandemin hade arbetsvillkoren och varit bättre i äldreomsorgen så hade vi inte sett lika många som dött. Och det är verkligen en jämställdhetsfråga, en av de viktigaste som vi driver vi driver den tillsammans ibland i debattartiklar, men i kvinnorörelsen generellt liksom, driver den här frågan med både löner men också just villkor, stress och så. Men vad spännande. Maria, vad har du valt för person? Jag har inte bara en, jag har två. Men jag tänkte berätta kanske lite mer. Ja, vad bra. Sima Samar, som var den första kvinnliga ministern, eller första ministern för kvinnofrågor i Afghanistans regering från 2002 efter den dåvarande talibanregeringens fall. Och som blev den första ordföranden i Afghanistans allra första nationella mänskliga rättighetskommission. Hon är dagens Kerstin Hesselgren, eller var under en 20-årsperiod i alla fall, i Afghanistan. Tills för några veckor sedan skulle jag vilja påstå. Hon är född som Hazara, alltså en av de mest föraktade minoriteterna i Afghanistan. Hon utbildade sig till läkare. Och har varit väldigt betydelsefull. Alltså hon har arbetat internationellt. Hon har haft FN-uppdrag tidigare. Och blev då tillfrågad om hon ville fungera som den första ministern för kvinnofrågor år 2002 i Afghanistan. Och när hon blev intervjuad här om året så berättade hon att, och det var ju då innan Taliban 2 hade kommit till, utan hon sa att när jag blev minister så fanns det inga kvinnor på universitetet i Kabul. Men idag, det vill säga förra året, så är det nästan 28-30% av studenterna som är kvinnor. Det fanns naturligtvis inte en kvinna i polisen idag, det vill säga för ett år sedan. Det var 3000 av polisen i Afghanistan kvinnor. Det fanns absolut inga kvinnliga kameramän, inga kvinnor i media. Nu har vi massor. Men det är klart att de vittnade också om att enormt mycket problem kvarstod. Och
utöver att arbeta för kvinnors rätt till utbildning, som jag tror var en av hennes allra viktigaste målsättningar, och där hon lyckades. Så då ska vi minnas att de här framstegen, de byggdes upp under en 20-årsperiod, och de har inte försvunnit, de har i och för sig avbrutit sig med talibanerna, men det är hundratusentals, det är miljoner kvinnor i Afghanistan som under en 20-årsperiod har dragit nytta av att vara den här typen av människor som bröt ny mark för nästan 20 år sedan. Det är viktigt att komma ihåg idag när man talar om att ja, vojne, vad var det för mening med alltihopa? Det var massor med mening med att som internationellt samfund stödja den här utvecklingen som gjorde det möjligt för Sima Samar att sätta sin och andra afghanska kvinnors prägel på politiken i Afghanistan. Hon sa också, hon kämpade också för kvinnors rätt till ansikte. Burkan, eller framförallt tvånget att ha burka eller tvånget att beslöja sig, betyder att man förnekar kvinnorätten att ha ett ansikte. Hon sa det är faktiskt en mänsklig rättighet. Så det är min nominering, och som kanske är extra aktuell just de här dagarna eller den här perioden. Min andra nominering är en person som inte längre lever, Berta Cáceres, som var en miljöaktivist i Honduras. Hon var också från en etnisk minoritet i Honduras, född i Lenca-folket. Och hon organiserade sig och sitt folk mot ett dammprojekt där, som skulle dränka och förstöra både bostäder och odlingsmark för människor i den trakten där hon bodde. Och hon lyckades ganska väl, så att det var ett antal stora företag, inklusive kinesiska ägda, som drog sig tillbaka. Hon belönades med många pris. Jag tror hon fick det här svenskbaserade Right Livelihood Award. Och, men som ett exempel på det politiska våldet mot kvinnor som tar sig utrymme i offentligheten, så vill jag nominera henne också. Kanske inte just som för att hon, eller, för där skiljer hon sig naturligtvis från Kerstin Hesselgrens verksamhet. Men hon påminner oss om den situation som väldigt många kvinnor som tar plats i offentligheten har haft. Hon blev mördad i sitt hem på grund av sitt miljöarbete för 5 år sedan. Och jag tycker att hennes minne förtjänar att levandehållas. Så jag nominerar också Berta Cáceres från Honduras. Tack, vad fint. Och viktigt just att påminna om allt i din första nominering om att allt inte varit förgäves när det känns så här ganska hopplöst just dessa veckor. Martin, vem tänker du på? Ja, det var svårt det här, för att det finns i varje land och i varje stad egentligen, så finns det naturligtvis jätteduktiga människor som verkligen lyfter upp sig själv och andra. Så jag väljer en av alla dessa människor som jag känner inte alla, men jag känner en del. Liana Chakian i Armenien, bor i en liten by eller en liten stad på gränsen till Nagorno-Karabach där det har varit krig. Och hon berättade för mig att när hon var 24 år gammal, tvåbarnsmamma, gift, kriget precis var slut, ett av krigen i grannregionen där. Och det var liksom ledsna människor i ett ledset samhälle, och hon kände att jag måste få prata med någon, som i sina vänner så startade hon helt enkelt en diskussionsklubb där man varje vecka tog upp ett nytt ämne och diskuterade det. Så det är som våran folkbildning. Efter ett tag så börjar man bjuda dit experter eller ja, folk som kunde någonting som man var intresserad av, för att liksom lyfta sig själv. Och sen så blev det här större och större. Man började engagera sig för hälsa i skolorna, tandvård. Man började prata om det här med selektiva aborter. Hon var själv den femte systern eller sånt där. Det kanske inte blivit 5 systrar om det inte var så att man var så inriktad på att få män. Och sådär. Så att och liksom verkligen växt från ingenting till att ha blivit stort. Och hon har då numera ledarskapsklubbar där man det här liksom har bara rullats ut och rullats ut. Så att hon säger att idag så är det nog 10 000 personer som har liksom gått igenom hennes modell av studiecirkel eller samtalsklubb och sånt där. Nu är man inriktad på att när man då kommer och man börjar prata om sina frågor, att man också ska försöka ge sig in i politiken och bli vald och ställa upp i parlamentsval eller i
kommunfullmäktige val och sådär. Så att jag tänker att liksom bakom varje Kerstin Hesselgren som verkligen är den som får ta plats i parlamentet och driva de här politiska frågorna och sådär, så finns det liksom hela tiden ett, liksom ett brett engagemang av människor som verkligen organiserar. Och de skulle jag vilja säga att utan dem så blir inga Kerstin överhuvudtaget. Verkligen. Och jag tänker, vi har ju varit inne på att det kan vara tufft för kvinnliga politiker, att det motståndet och att den utsattheten har ökat. Men samtidigt så behöver vi ju verkligen fler kvinnliga politiker nu. Vi behöver mer politiskt engagemang. Har ni några, liksom, hur gör vi det? Hur får vi mer politiskt engagemang? Och framförallt, hur får vi fler kvinnor att engagera sig politiskt? Vill du börja, Maria? Oj. Den viktiga inkörsporten för politiken är ju nästan alltid i ungdomsåren när man är engagerad i samhällsfrågor, att man hittar olika kanaler och vägar och får utlopp för sitt samhällsintresse. Så det finns ju inget viktigare, tycker jag, än att hjälpa ungdomsbunden nå ut, organisera sig och så vidare. Och att vi se till att kanalerna mellan de politiska partierna och ungdomsbunden fungerar så att vi slussar in ungdomar. Och även från ideella organisationer, att de kanalerna är väloljade. Alltså det som för 100 år sedan så skulle jag vilja påstå att det var den sociala reformagendan som kanske var den viktigaste. Och den politiska reformagendan var ju en del av det. Men det var så oerhört mycket man behövde förändra och reformera. Mycket av det som vi idag tar för givet var ju inte reglerat. Folk led, hade det eländigt. Det var dåliga villkor på alla möjliga olika sätt. Det fanns ju väldigt få rättigheter etablerade i någonting. Så det är just i den här sociala organisationen som det politiska engagemanget föds. Och vi behöver kanske vara öppna för var någonstans byggs samhället idag. Vem är det som är aktiv och hur kan vi göra det möjligt för de människorna att komma in i politiken? Nu svarar jag generellt och inte just på kvinnor, men jag tror att det också handlar om det. Därför att kvinnor tror jag i högre utsträckning än kanske en del män som befinner sig i politiken. Men de må vara en fördom, ni får protestera om ni vill. Är drivna av sakfrågor. Och jag tror att det som har kommit att känneteckna politiken på senare tid har varit att värderingar och sakfrågor har kommit i bakgrunden. Och spel och makt har kommit i förgrunden. Och jag tror inte att det gynnar kvinnors intresse för att ge sig in i politiken. Utan vi behöver styra om. Vi behöver lyssna till vad är det som behöver reformeras och förändras idag i Sverige? Och låta politiken bli mer sakorienterad och bli mer värderingsbaserad. Då tror jag att vi har en reell chans att attrahera kvinnor som ju ofta gärna vill se resultat av sitt arbete och inte primärt går in av skäl att man vill ha makt eller position eller en erkänsla. Nu ska vi börja knyta ihop allt detta på 3 minuter och jag har frågor i chatten också. Martin, vill du kort bara svara på hur vi får fler kvinnor engagera sig politiskt? Ja, men jag tycker problemet är när jag tittar på, för jag är då valledare för Liberalerna i Stockholm, vi har 14 lokalföreningar och jag tycker nog faktiskt att det finns fler kvinnor som arbetar hårt och kavlar upp armarna i partiet och i politiken än vad det finns män. Men däremot när man ser vilka som nominerar sig själva till riksdagen, då kommer det helt plötsligt en massa manliga nunor som man aldrig har sett förut och tycker att nu minsann, jag är så kunnig och duktig så att jag ska representera alla andra. Medan man verkligen får locka fram de här kvinnorna som man jobbar med som är jätteduktiga och kunniga på alla sätt. Men ska inte du ställa upp med det, men inte ska väl jag. Alltså, så att det där måste vi liksom verkligen jobba med och det måste ju vi ta ansvar för, vi som har ledande positioner, verkligen att försöka lyfta fram folk. Men jag tror också det är väldigt viktigt att sätta, när man tittar på liksom, man ska besätta och man ska liksom sätta folk på olika uppdrag, och det börjar ju på kommunal nivå.
då ska man välja att sätta kvinnorna på de typiskt manliga domänerna också. Så att man får hantera ekonomifrågor, man får hantera liksom stora trafikfrågor och sånt där. Så att det känns helt naturligt att det finns förebilder inom alla områden som man kan se upp till och tänka, men kan hon göra det så kan jag också göra det. Så det är en annan sak som jag tycker vi ska jobba med. Det gäller vår riksdagsgrupp också. Vi har fått en fråga i chatten om hur vi som förtroendevalda aktivt kan jobba med att inte ryckas med i polariseringen och ändå höras. Och det tycker jag vi har delvis besvarat här, att det handlar ju liksom om den här med fortsatt den här folkbildningen, demokratisamtalen på olika sätt. Men sen har vi fått en fråga om var är Sima Samar nu? Vill du svara på det jättekort, Maria? Jag vet faktiskt inte exakt nu vad som har hänt med de senaste veckorna. Men hennes nuvarande uppdrag är att hon arbetar med mänskliga rättighetsfrågor i Asien. Ska vi se, det heter någonting med Asia Pacific Human Rights. Någonting. Så hon fortsätter, jag försöker bläddra fram här om jag ser. Men hon fortsätter alltså ut i ett regionalt perspektiv att arbeta med mänskliga rättighetsfrågor. Så hon är inte främst verksam i Afghanistan. Hon lämnade över för några år sedan till en annan person som idag är ordförande tills för några veckor sedan var ordförande för Afghanistans oberoende mänskliga rättighetskommission. Så hon heter Shahrzad Akbar. Vad som har hänt med Shahrzad Akbar däremot, det vet jag inte om hon lyckades ta sig ut, men jag hoppas att det är en av de personerna som man gjorde ansträngningar för att få ut, för jag skulle inte tro att det är så hälsosamt för henne att vara kvar. Nej, det tror vi inte. Men tack för det. Jag tänkte klara till dig sista frågan. Vad är det som behöver hända nu för att jämställa? Det är ju supersvårt, men lite till oss politiker som jobbar med de här frågorna. Vad är det som vi behöver göra och vad vi behöver göra tillsammans i kvinnorörelsen just för att jämställdheten faktiskt ska gå framåt och inte backa? Men jag tror det är hög tid att våga gå tillbaka till de här stora, breda, progressiva jämställdhetsreformerna som förbättrar liksom stora majoriteten av kvinnors flickors liv på allvar och framförallt på ekonomisk jämställdhet. Och jag tror att det också är frågor som samlar rörelser och som också får människor att gå och rösta och också få människor att engagera sig i partier. Vi hade ju inför förra valet så hade vi ett projekt där vi tillsammans med demokratiambassadörer försökte få fler utrikesfödda kvinnor i områden med lågt valdeltagande att gå och rösta. Och de ville verkligen prata om jämställdhet och de ville framförallt prata om obetalt arbete. Stort tack Klara Berglund. Tack Martin Engeby och stort tack Maria Leisner. Och nu så ska jag få upp Anna Starbrink här, så får ni byta med varandra lite smidigt. Vilken fantastisk dag. Det var mycket otroligt viktiga frågor om demokrati, om jämställdhet. Stort tack alla som har varit med och lyssnat. Och det här fortsätter ju, eller hur, på många sätt. Vi har ju samarrangerat det här Liberala kvinnor tillsammans med Kerstin Hesselgren Akademin. Och i Liberala kvinnor så är vi ju mitt inne i den här rösträttskampanjen där vi liksom använder det här jubileet för att få fira, för att få uppmärksamma våra företrädare. Alla dessa reformer, eller hur, som vi fått höra om idag, som liberaler har varit med och kämpa för. Men också såklart att få berätta om vår jämställdhetspolitik och att vi har idéerna för framtiden. Och stort tack till er nu som är med och lyssnar, som har varit med och kampanjat på olika sätt och delat flygblad, pratat med väljare, delat allt på Facebook och i alla andra såna här sociala mediekanaler och ordnat massor av spännande träffar precis i den här demokratitanken som de här rösträttskvinnorna ordnade. Precis i den andan har vi ju sett massor av olika studiecirklar, programpass och samtal. Det är det som behövs nu. Vi har självklart uppmärksammat alla talare som varit med här idag i olika paneler. Och
vi har satt in pengar i deras namn till Svenska Afghankommittén som verkligen behövs mer än någonsin nu för att fortsätta säkra hälsovård, utbildning och så i Afghanistan. Och så ett jättestort tack till alla er som varit med och till alla er som lyssnat. Ska jag säga något mer, Anna? Har jag glömt något? Eller ska jag bara lämna över ordet till dig för att avsluta detta? Du får gärna lämna över. Stort tack. Vilken fantastisk stund vi har haft tillsammans här. Vilka fantastiska inlägg som har gjorts. Mycket, mycket inspirerande. Och för er som inte har kunnat följa programmet hela förmiddagen så kommer det att finnas tillgängligt framöver så att vi kan titta på det igen och igen och igen på Facebook. Både hos Kerstin Hesselgren Akademin och hos Liberala Kvinnor. Stort tack till Cecilia Elving och Joar Forsell också som har lett de här samtalen och fått ut alla de här intressanta inläggen från våra gäster. Kerstin Hesselgren Akademins verksamhet fortsätter och vi höjer spänningen här under hösten med allt fler seminarier. Program kommer att läggas ut här på vår Facebook-sida så småningom. Men det kommer att bli ämnen som litteraturens roll, familjepolitik och sexualpolitik. Vad har det för betydelse i vår tid? Identitetspolitiken, som är en sån stor fråga i många läger, den ska vi också granska närmare. Och förstås den liberala hjärtefrågan om människors kunskap och bildning genom ett samtal om skola. Och mycket, mycket annat förstås. Vår akademi är öppen för alla som är nyfikna på den socialliberala ideologin och som vill vara med och lära sig mer och också föra samtal och diskussionen framåt. Och man kan vara med här oavsett om man är medlemmar i partiet Liberalerna eller inte och oavsett var i landet man bor. För det mesta av vår verksamhet kommer vi att erbjuda digitalt. Nu avrundar vi den här dagen, vår första Kerstin Hesselgren-dag. Och jag vågar redan nu lova att vi kommer att återkomma i den här formen framöver för att fira liberala segrar, för att uppmärksamma de som har gått före oss och drivit de stora liberala frågorna. Och förstås också för att vara en del av en levande demokrati. Tack till alla er som har följt den här sändningen och jag hoppas att jag får möta er igen i olika sammanhang genom Kerstin Hesselgren Akademin. Tack för idag. Stort tack och jag borde också då självklart lägga till att man får också vara medlem i Liberala Kvinnor även om man inte är medlem i Liberalerna, men man får inte vara medlem i något annat parti. Och som den här dagen verkligen har visat så behövs det politiska engagemanget mer än någonsin. Demokratin utmanas, jämställdheten utmanas. Så engagera dig. Om inte du, så vem? Tack för idag.